ett nytt forskningsprogram som heter Framtidens kompetensförsörjning, svensk arbetsmarknad i en globaliserad värld. Och inom ramen för det här programmet så kommer vi under 3 år att belysa Sveriges möjligheter och utmaningar när det gäller kompetensförsörjning i skenet av den pågående strukturomvandlingen. Där ju viktiga dimensioner i globaliseringen, den demografiska utvecklingen, urbaniseringen och inte minst teknikutvecklingen. Och vårt mål med programmet är att genom dess olika delprojekt bidra med ökad kunskap och förslag till åtgärder inom olika politikområden. Baserade förstås på vetenskapliga studier och beprövad erfarenhet från företag och andra samhällsaktörer. Och arbetsmarknadens omställningsförmåga är naturligtvis avgörande för att hur vi ska ta oss an och hantera de här kompetensförsörjningsutmaningarna som vi står inför. Och det är det som är tema för dagens seminarium. Redan sedan 70-talet så har arbetsmarknadens parter slutit omställningsavtal med syfte just att underlätta omställning genom att aktivt stöd till uppsagda att hitta ett nytt arbete. Och idag täcks ju lejonparten av svensk arbetsmarknad av den här typen av avtal. Men hur väl fungerar de? Och hur behöver de här avtalen, stödet och organisationerna som ger stödet utvecklas för att anpassas till omvärldsförändringarna? Vad kan förbättras? Hur går det till i andra länder i jämförelse med Sverige? Det är det här som vi ska prata om mer idag. Och som utgångspunkt för dagens seminarium så har vi en ny forskarantologi som vi ger ut här på SNS, Mellan jobb. Och i den beskrivs och analyseras omställningsavtalen, de verksamheter som regleras av avtalen och också vilken roll de här avtalen spelar på svensk arbetsmarknad. Lars Walter är bokens redaktör och övriga författare är Ola Bergström, Andreas Didrich och Kristina Mollion. Och de är alla företagsekonomer från västra Sverige. Och deras forskning och även utgivningen av den här boken finansieras med stöd av Vinnova. Så upplägget för dagens seminarium det är att först kommer Ola Bergström och Lars Walter att lyfta fram resultaten från den här forskningen. Och sen har vi en forskarkommentar av Eskil Wadensjö. Och sen har vi 2 paneler. Den första kommer handla om omställningsavtalet, hur det fungerar och hur de här verksamheterna, omställningsorganisationerna fungerar idag. Och där har vi representanter från 2 av de största omställningsorganisationerna, TRR Trygghetsrådet och Trygghetsfonden TSL. Och sen har vi en panel som är mer framtidsinriktad, hoppas vi, med flera representanter från arbetsmarknadens parter. Och även förstås forskarna kommer vara med i båda de här panelerna. Det kommer finnas tid för publikfrågor under panelsessionerna. Och om ni twittrar så får ni jättegärna använda hashtaggen SNS-kunskap. Då tänker jag lämna över ordet till att börja med Ola Bergström. Jag presenterar båda. Ola är professor i företagsekonomi vid Handelshögskolan vid Göteborgs universitet. Och Lars Walter är docent i företagsekonomi vid samma institution. Och ni båda är... Ola har ju speciellt intresserat sig för omstruktureringar av arbetsmarknaden, förändringar av arbetsmarknaden. Och Lars också, fast mycket organisation mellan företag och arbetsmarknad. Det blir jättespännande att höra era resultat från den här studien. Varsågod Ola. Tack. Ja, först och främst, tack så hemskt mycket för att vi har fått komma hit. Och tack för att ni allihopa har kommit hit, för att det här är ju ett väldigt ovanligt tillfälle för en forskare som har jobbat. Vi sitter i vår grotta och skriver på våra alster. Och det är sällan vi träffar så här många människor på en gång. Men, och att ni vill komma hit och titta på vår bok som jag har arbetat med ett antal år. Jag tänkte ge lite grann bakgrunden till den här studien. Jag har arbetat med studier av strukturomvandling. Och vi börjar med studier av... svenska statliga verken som omvandlades till statliga företag, till exempel Telia, Vattenfall, Posten, och studerade deras kompetensväxlingsprogram och hur de arbetade med att hantera uppsägning och stöd. Och där dök också upp kontakt med Trygghetsrådet TRR. Och eftersom jag hade arbetat med de här frågorna ett tag så började vi förstå ungefär hur det fungerar i Sverige. Vi blev tillfrågade att vara med i projekt att
jämföra med andra europeiska länder, för EU-kommissionen har ett program, eller hade då i alla fall ett program, för att jämföra med andra länder för att skapa utbyta erfarenheter i Europa kring strukturomvandlingsfrågor. Och vi reste runt och studerade andra länder, och då märkte vi att det fungerar inte som i Sverige. Vad är det för fel? Har de inte några TRR-trygghetsrådet? Har de inga omställningsorganisationer? Och hur gör de istället? Och det stället, och vi gjorde mycket studier och alla var väldigt intresserade. Vad är det ni har där i Sverige? Job Security Councils kallar de det på engelska. Vilket inte riktigt översätts till det svenska begreppet trygghet. Vi har inte ens något ord för att berätta om de här sakerna på svenska som täcker på ett bra sätt vad de faktiskt gör. Vi har valt ordet omställningsorganisation. Men det finns säkert andra. Det är ingen av de här. Ja, det är omställningsfonden möjligtvis som kan vara liknande i begreppsmässigt. Men det finns ingen självklar kategorisering. Det finns inget bra begrepp för att tala om vad de gör. Så det tänkte vi, det här måste vi börja studera. Vi måste forska lite mer seriöst på det här och ta reda på, vad gör de? Och hur, är de likadana allihopa? Hur ser de ut? Liksom, vilka är det som utför de här tjänsterna? Så vi, med stöd av Vinnova, som hade ett forskningsprogram som heter Omställningsförmåga och kompetensförsörjning, så hade vi tur att få stöd för att under 4 år starta ett forskningsprojekt där vi startade vad vi kallar för ett konsortium. Där vi samlade då ett antal omställningsorganisationer, det blir fler allt eftersom. Och vi är väldigt glada att fler av dem är representerade här idag. Jag vill passa på att tacka Caroline, Helen, Carl-Lein här. Alla ni som har hjälpt oss att genomföra den här studien. Vi är inte arbetsmarknadsforskare. Vi ser inte omställningsorganisationer som ett arbetsmarknadspolitiskt instrument. Men vi studerar omställningsorganisationer utifrån deras egen verklighet. Hur de arbetar. Och utifrån det försöka sätta det i ett perspektiv. Det här tror jag är viktigt för vår egen förmåga i Sverige att förstå vad vi arbetar med. Vad är det för någonting som gör att vi har ett näringsliv i Sverige som har förmåga att ställa om när det blir ekonomiska kriser. Vi behöver också vara bättre på att förklara för andra som kommer från andra länder vad det är vi håller på med. Den här boken är en första steg i en sån utveckling, hoppas jag. Och en utvecklingsfas som går vidare och förstärker det system, om det nu är ett system, som vi har. Och Lars Walter, min kollega, ska berätta mer i detalj. Vad har vi kommit fram till? Vad är det här för underliga filurer? Varsågod. Tack så mycket. Ja, ska vi se den med här. Får vi... Aha, perfekt. Jag flyttar bild med en gång faktiskt. Omställningsorganisation. Som Ola sa, jag tar vid där precis där Ola slutade och säger att vår utgångspunkt för den här studien och för den här boken var att ta fasta på de här omställningsorganisationerna. Vad de var för en förlurer, vad de gjorde på den svenska arbetsmarknaden. Och väldigt kort så kan man beskriva dem som det finns ett tiotal olika omställningsorganisationer. Lite grann kan variera lite grann beroende på hur man definierar dem. Det finns fler omställningsavtal än vad det finns omställningsorganisationer. De varierar lite i storlek och de har lite olika inriktning beroende på vilka avtalspartner som finns representerade i de olika organisationerna. Det som är gemensamt för dem alla är att de regleras via kollektivavtal och partsgemensamma förhandlingar. Det är parternas verksamhet. Det här är ett verktyg eller en organisation eller en aktivitet som är till för att lösa problem som parterna anser sig ha. Och det är gemensamt för alla. De organiseras i form av kollektivavtalsstiftelse, vilket är en särskild legal
figur som medger vissa skattelättnader för vissa typer av åtgärder. Man kan bedriva ett visst typ av verksamhet. Så det har de också gemensamt. Alla är de kollektivavtalsstiftelser. Och de har också det gemensamt att de hanterar omställning av uppsägda till ett nytt jobb. Inom vissa särskilda avtalade delar av arbetsmarknaden. Så i den här meningen så ser de ju, framstår ju de här organisationerna som väldigt likartade. Närmast standardiserade. Men om man går in och kollar på dem lite närmare så kan man se att det finns också ganska mycket skillnader. Man jobbar på väldigt olika sätt. En del av de här verksamma, till exempel Trygghets eller TRR, jobbar mycket med att tillhandahålla tjänster för i större omställning internt. Man har förhållandevis många anställda. TSL som är någon slags, har en slags en alternativ metod, där har man mycket färre anställda och använder externa leverantörer i mycket högre utsträckning. Så det finns olika sätt att förhålla sig till hur man ska leverera det här omställningsstödet. Det finns skillnader i villkor och resurser. Alltså eftersom de här omställningsorganisationerna är ett resultat av förhandlingar, så beror det lite grann på vad man tillskriver de här. Vad är det man vill ha? Och vilka resurser vill man avsätta? För man avsätter ju gemensamma resurser till den här typen av verksamhet som annars möjligen skulle kunna gå till annat, som lön och så exempelvis. Så beroende på vilka prioriteringar man väljer att göra så ser de också lite olika ut. Och de initieras också som en lösning på lite olika problem. De gör likartade saker, de hjälper människor vidare från en uppsägningssituation vidare till nytt arbete. Men motivet för att konstruera dem har varit delvis lite olika, vilket också speglar sig hur avtalen ser ut. Flera av de här omställningsorganisationerna som återigen TRR men också TSL är ett resultat av en slags partskritik mot Arbetsförmedlingen. Man tyckte att man fick inte det stöd och de möjligheterna som man ansåg man kunde förvänta sig. Och därför valde man att organisera eller sätta upp de här omställningsorganisationerna. Jag kommer återkomma till frågan om Arbetsförmedlingen och dess relation. Trygghetsstiftelsen å andra sidan, där kan man se det som ett initiativ som handlar mer om att man vill skapa ökad rörlighet på en arbetsmarknad där det tidigare fanns i princip livstidsanställning. Där personer normalt sett inte sades upp. Då när man formade Trygghetsstiftelsen och formade det avtalet bara på 90-talet, så hade ju också arbetstagarorganisationen en ganska stark position när de gav upp ett så ganska viktigt del av att vara statsanställd. Och det har också inneburit då att kanske Trygghetsstiftelsen är det avtalet som är mest generös i förhållande till de personer som blir uppsagda i verksamheten. Det är också så att man har olika målgrupper med olika behov. Alltså allting från välutbildade människor i Stockholm och forskare i stor mängd som finns inom Trygghetsstiftelsen till industriarbetare som är arbetslösa i Filipstad eller vad det nu kan tänkas vara. Det representerar ett helt spektrum av människor som kanske har väldigt olika förväntningar och väldigt olika behov av stöd. Och det speglas också hur avtalen utformas, hur de definieras och hur de... vad de fylls med för innehåll, helt enkelt. De är också barn av sin tid, i meningen att man påverkas av de möjligheterna som finns. Alltså, TRR formade så har den här stora alltså interna verksamheten. Ett av skälen till det var att det var väl den möjligheten som stod till buds på 70-talet. Men när man formade TSL på 2000-talet så fanns en bransch med intermediärer som på något sätt kunde möjliggöra den här mer marknadsorienterade modellen. Jag säger inte att det är de enda förklaringarna till att de finns, men det finns också mycket. Så det är ju en verksamhet, de här omställningsorganisationerna som finns på den svenska arbetsmarknaden har utvecklats, som Elinka sa, från början till 70-talet fram till i princip kan man säga 2012, 1 januari 2012, då det sista stora området kom att omfattas av omställningsfonden, och det var omställningsfonden. Som ger omställningsstöd till personer anställda inom kommun och landsting. Så de är ganska olika och de gör lite olika saker. Och det beror ju på vad parterna, de som ansvarar för den verksamheten och de personer som är föremål för den, vad de behöver och önskar och vill ha.
Men det som var det som vi tyckte var väldigt intressant inledningsvis, och vi fortfarande tycker är ganska intressant, är att man har framstår som att de har rimligt likvärdiga utfall, och då menar jag meningen att de i vilken omfattning man hjälper faktiskt hjälper folk vidare till en ny lösning. Nu är det så att det finns, eftersom det här är partsgemena organisationer som gör de här sakerna för att de vill, så finns det ingen tydlig statistik. Det finns ingen enhetlig statistik. Man kan uppfölja, faller inte en ram som, för annan arbetsmarknadsstatistik. Utan det här, den statistik som finns är den statistik som de här organisationerna väljer att ta fram. Som de tycker är nyttig och värdefull för sig själva. Och de mäter och väger det här lite olika. Så det är lite svårt att helt jämföra statistiken. Men de beskrivningarna som ändå kommer ut visar att man ligger någonstans runt 75-80% i alla de här organisationerna över tid. Med en ny lösning. Vad nu en ny lösning kan vara. Det är inte alltid nödvändigtvis en ny fast anställning. Det kan vara studier, det kan vara en visstidsanställning etc. Och där är också lite variationer hur man väljer att definiera det. Och vi vet heller faktiskt inte så hemskt mycket av vad som händer över tid. Att folk kommer vidare en ny lösning är ju en sak, men vad som händer efter 2-3 år är lite svårare att bedöma. Men ändå, med givet alla de begränsningarna, så skulle jag ändå säga det, att de är framstår som rimligt likvärda utfall och framgångsrika. Det är lite överraskande om man har tittat på andra typer av arbetsmarknadsintervjuer och deras utfall, så blir man ju lätt lite fascinerad över att man levererar sådana siffror när man kommer med sådana utfall som 75-80%. Och vad beror det på då? Ja, en förklaring. Jag tror det finns en rad förklaringar, men en förklaring är att de här ändå, även om de är väldigt olika, så har de några gemensamma nämnare. De är stabila över tid. Avtalen förändras och man lägger in nya saker, man anpassar sig verkligen, men verksamheten är rimligt stabil över tid. Man har också en väldigt entydig uppgift. Man ska lösa detta. Och man har en tydlig uppdragsgivare. Och det som är gemensamt också i sättet, även om man har olika metoder för att organisera, så finns det i slutändan i alla de här verksamheterna ett sätt att etablera en personlig relation mellan å ena sidan en uppsagd person och en rådgivare som man får och en relation som får tid att utvecklas och hjälpa till. Den här möjligheten att organisera verksamheten på det sättet så man faktiskt får till stånd den här långsiktiga relationen mellan den som behöver stöd och den som kan hjälpa en med stöd. Det förefaller vara ganska gemensamt för alla de här organisationerna. Och vi menar och tror att det är en ganska viktig förklaring till att det här verkar fungera. En annan förklaring till att vi tror att det finns bra, att det kommer ut bra resultat av den här typen av aktiviteter, det är att av de människorna som finns på arbetsmarknaden så är den här gruppen bäst rustade för att komma nytt jobb. De är ju ändå, alltså för att kvalificera sig för en omställningsstöd, så inte riktigt i alla organisationer. Du måste antingen haft en lång visstidsanställning, eller det normala är att du har kommit från en fast anställning. Det vill säga, du har erfarenhet, du är etablerad på arbetsmarknaden. Det gör i sig att du har bättre förutsättningar än många andra att komma vidare i arbetet. Så det kan också vara en förklaring. Den här utvecklingen mot att man att det har vuxit fram efterhand, alltså, det var ju så från början att det tidigaste, eller de tidigaste organisationerna de startade i början på 70-talet, och var väldigt inriktade mot de privata tjänstemännen. Och det var en ganska liten del av arbetsmarknaden, och det var en särlösning för särskilda grupper, och det spelade inte så stor roll möjligt nödvändigtvis för resten av arbetsmarknaden att man höll på med att handhålla den här typen av stöd. Men det som har hänt då, särskilt tydligt blir det ju det efter 1 januari 2012, att man har ett system som täcker de flesta branscher, yrkesgrupper, typer av företag och delar av landet. Så det är ett heltäckande system. Nu är inte ordet system helt oproblematiskt i det här sammanhanget, eftersom det är inte ett tänkt system nödvändigtvis. Men om man ser det som en slags aktivitet som fungerar som möjligen som ett system, kan man. Så man får vara lite försiktig med det begreppet. Det utvecklas successivt och utan intention att vara ett system. Det här tror jag är väldigt viktigt att tänka på. Det finns ingen plan bakom det här. Det här är ju parts gemensamma lösningar på partsgemensamma problem som efterhand har kopierats och utvecklats så att de täcker hela arbetsmarknaden. Sannolikt är det en väldigt bra sätt
Alltså det är en framgångsrikt sätt att lösa partsproblem eftersom det har vuxit och, till olika områden nu. Så. Men det finns ingen intention att de här ska samverka eller ses som något gemensamt. Från någon aktör. Det är heller inte enhetligt som jag har varit inne på. Det ser olika ut. Det gör ju också att villkoren för olika grupper ser olika ut. Och det finns fördelar med det. Men det finns också nackdelar. Det är ett system med hög grad betraktat som ett system. Ett system med hög grad autonomi. De här organisationerna gör vad parterna respektive partskonstellation säger att de ska göra. Därutöver har de egentligen ingen annan typ av påverkan. De är inte föremål för statlig inblandning i någon större utsträckning och verkar inte heller på någon marknad. De måste anpassa sig efter konjunkturbehov och annat. Och det är också ett system som inte helt vet hur det fungerar och som ingen aktör har ansvar för. Man kan ju nästan påstå att vi har hittat på det här. Alltså det är en uppfinning med systemet, om ni förstår vad jag menar. Att lägga ihop de här olika aktiviteterna, som var och en är lösningar på olika saker, men de sysslar med likartade saker. När de kommer att täcka hela arbetsmarknaden, då kan det vara meningsfullt att åtminstone analysera dem som ett system. Men vi vet inte riktigt hur det där fungerar, för det är ju ett perspektiv snarare än något faktum. Och det är dessutom någonting som ingen har tänkt ut och ingen har ansvar för. Konsekvenserna av att detta har blivit som det har blivit. Vad kan det då finnas för typer av konsekvenser? Ja, om vi tänker första läget, konsekvenser för hur vi hanterar omställningen i Sverige. Så finns det väl några saker, och det här tangerar en del av det som Ola redan har sagt. Alltså det framstår som ett effektivt system. Om man ska vara hårdare ännu mer jämfört med väldigt många av våra europeiska kollegor så är det här ett system som fungerar. Till skillnad från, kan man säga, att det finns ett system som fungerar. Och det, om vi nu med de reservationerna gjort för resultaten, att ändå ta det på allvar, ett effektivt system, att de lyckas med sin uppgift. Ett annat sätt att utvärdera resultaten är ju inte att titta nödvändigtvis på procentsatserna, utan hur ägarna, aktör, de som har valt att organisera de här, uppfattar dem. Och de uppfattas ju som legitima, det är i alla fall vårt bestående intryck, att de här organisationerna uppfattas som väldigt legitima av de parter som har ingått avtalet. Och det är kanske deras viktigaste funktion. Det är ett permanent system. Det är ett system som alltid finns på plats. Man kan ju beskriva det som ett försäkringssystem. Det finns på plats när du behöver det. Det är också väldigt utmärkande för vårt system jämfört med andra länder. Där bygger man ofta upp lösningar när det blir en stor nedläggning. Eller här finns ett system. Det är också ett system som är heltäckande i den meningen att det rör ett, även om de här avtalen är olika, så täcker det hela det kollektivavtalet. Väldigt vanligt i andra länder är ju att vi pratar om omställningsstöd relaterat till stora företag eller stora verksamhetsförändringar. Men små och mellanstora företag finns det ingen struktur eller sätt att hantera överhuvudtaget. Det kommer ju att med automatiskt med i den typen av logik som bygger på en försäkringslösning. Men också en slags förtroende för att man kan lösa och hantera resurserna på ett vettigt sätt kollektivt. Det är som jag sa ett flexibelt system. Man kan göra lösningar som passar för olika grupper. Olika behov. Men det betyder ju också att det finns skillnader mellan vilken typ av stöd olika grupper får. Dels vad det gäller omställningsstöd, men i de här avtalen så finns det också ekonomiska inslag. Det finns avgångsersättning, ibland finns det inkomstförstärkning och sådär. Vilket gör att olika grupper också kan ha olika ekonomisk situation i samband med uppsägningen. Och vissa sen är det ju väldigt positivt i meningen att man kan bestämma det partsgemensamt och för sig. Men ändå så kanske det blir svårare för vissa grupper än för andra att möta den här uppsägningssituationen. Och det är ett system som är designat för att hantera omställning via uppsägning. Det är så vi gör. Vi säger upp människor när vi ska hantera det. Vi har inte korttidsarbete, vi har inte lönesänkning, vi har inte alla de här andra möjliga mekanismerna eller verktyg som skulle kunna finnas i den här verktygslådan. De finns inte med. Detta är vårt sätt att hantera det. Alltså, korttidsarbete finns numera? Ja, det finns. Men det är inte så mycket använt om jag har förstått. Men det, nej. Och det,
Ja, det var, ja, det finns. Ska bara sätta det var rätt. Men vi, det dominerar väldigt mycket. Det är det här sättet som vi ser och det är det här vi har byggt upp strukturer för framförallt. Men det är om det. Och det blir en ganska, i alla fall den berättelse som vi gör, en ganska positiv beskrivning om det här systemet. Men om man nu då börjar fundera på, om vi nu ser det här som ett system som täcker hela arbetsmarknaden, kan det få andra typer av konsekvenser också? Och där är det nog andra som kan bli lite mer att fundera över och kanske diskutera. Alltså, en av de sakerna som vi har funderat mycket på när vi har gjort det här projektet, det är gränsdragningen gentemot arbetsförmedlingen och arbetsmarknadspolitik. Det finns en kontinuerlig diskussion, inte minst inom de här organisationerna, men också är det någon slags allmän debatt kring de här frågorna, där man relaterar och förhåller sig till arbetsförmedlingen. Och det är så himla konstigt. Några av de här organisationerna har skapats därför att man inte tyckte att arbetsförmedlingens verksamhet kunde ge tillräckligt mycket stöd. Och det är också så att man gör ju, i sin praktik försöker man ju i båda de här miljöerna, eller båda de här typerna av organisationer, hjälpa folk som är utan arbete vidare till en ny anställning. Så det finns en likhet i det. Men de gör det från väldigt olika utgångspunkter. Där arbetsförmedlingen är en slags uttryck för någon slags samhällelig syn på arbetsmarknadspolitiska mål och annat. Men där omställningsorganisationerna är ett uttryck för parternas intresse och behov att lösa problem. Och de är inte nödvändigtvis samma. Eller likadana. Och det är väl till och med så att man skulle kunna tänka sig att det finns en konkurrenssituation. Om mycket av det som gör att de här omställningsorganisationerna uppfattas som så legitima som de gör, har det att göra med att de är framgångsrika. Att de kan få ut 8 av 10 personer en ny fungerande lösning. Så är det ju också en fördel möjligen att man är, alltså det är möjligen till och med så att det bygger på att man har en fördel i relation till arbetsförmedlingen. Det man betalar för är inte någonting som man gör istället för en dåligt fungerande arbetsmiljö eller arbetsförmedling. Utan det man snarare betalar för det är att få den konkurrensfördelen i förhållande till det som kan erbjudas av de mer offentliga institutionerna. För det är ju väldigt viktigt. För jag tror att det som skulle kunna hota de här verksamheterna och det här sättet att jobba med omställning, det största möjliga potentiella hotet i framtiden, det är ju att man inte lyckas med uppgifter. Man inte får ut folk i arbetet. Så den här diskussionen om hur man relaterar till arbetsförmedlingen och hur man ska samverka och annat, den innehåller en hel del saker som man kan reflektera kring. I förlängningen så kan det ju också vara så här att det får en slags arbetsmarknadspolitiska konsekvenser med de här omställningsorganisationerna, eftersom, som vi var inne på tidigare, så är det en grupp som av de människorna som är utan arbete, så har kanske den här gruppen bättre förutsättningar än många andra. Om man dessutom bygger upp ett effektivt stödsystem för dem som hjälper dem vidare i arbete på ett effektivare och kanske mer utvecklat sätt och med starkare resurser och annat, så kanske det blir ytterligare svårare för de människorna som inte omfattas av en omställningsorganisation eller en omställningsförsäkring. Vilket också tenderar att bli en grupp som inte har kommit in på arbetsmarknaden. Så folk som nyligen har kommit från andra länder, som har varit arbetslösa under längre period, eller personer som unga som saknar arbetserfarenhet etc. Den gruppen som inte har kvalificerat sig för omställningsstöd får inte stödet, men de är också per definition i en svagare position på arbetsmarknaden. Det skulle kunna innebära att det finns att omställningsorganisationernas framgångsrika verksamhet skapar högre trösklar in för svagare grupper på arbetsmarknaden. Men då ska man betänka att det här är ju inte, i alla fall i mitt perspektiv, det här är ju inte parternas problem. De har ju inte gjort det, de har bedrivit arbetsmarknadspolitik. De löser problem som de har. Så det är inte en konsekvens som har med deras verksamhet att göra i sig. Först när man tittar på dem tillsammans och ser vad de gör, så kan de få de här möjliga effekterna. En tredje aspekt, och sen ska jag sluta, så handlar om skilda villkor för olika avtalsområden. Och det tangerade jag lite grann inledningsvis. Alltså, om man som i trygghetsstiftelsen har en ordning att man
som komplement till sin, om man blir arbetslös och blir föremål för omställningsstöd eller får omställningsstöd, också får ett en inkomstförstärkning som innebär att man får motsvarande A-kassa nästan utan tak. Inte riktigt, men så blir det en väldigt annorlunda situation. Du får 80% av lönen även om du har ganska hög lön som arbetssökande eller som uppsägd. Den situationen kan man jämföra med till exempel TSL där det finns ett avgångsvillag men det inte finns den typ, någon typ form av inkomstförstärkning överhuvudtaget i övrigt. Så man kommer ju ut eftersom avtalen är olika och ser olika ut. Så kommer också olika grupper ut på olika sätt och får olika villkor i den, när de blir uppsägda. Och det kan ju också bli intressant och värt att reflektera kring i förhållande till vad som är en slags offentliga trygghetssystem och vad händer om man väljer att dra ner på det och istället hantera det i form av kollektivavtalslösningar. Jag tror jag stannar där. Det var tid. Perfekt. Tack så jättemycket. Tack. Tack Lars, varsågod och sitt. Och då kommer du om en stund att få svara på frågor. Men först så vill jag bjuda upp Eskil Wadensjö, nationalekonom och professor i arbetsmarknadspolitik vid Institutet för social forskning vid universitetet här i Stockholm, SOFI. Och du har ju lång erfarenhet och även en lång rad SNS-publikationer bakom dig. Jag tänkte bara tipsa om en av de senaste här om en annan del av arbetsmarknaden, nämligen lärlingsutbildning som kom ut för något år sedan. Men nu ska vi fokusera på omställning. Varsågod. Tack. Och då har vi bilden här också. Och det är en intressant bok som jag ska diskutera eller kortfattat ge lite synpunkter på. Ett spännande område och ett växande område också. Så läs den. Sen tänkte jag ta upp lite olika saker. Först forskningsområdet är ju då att kartlägga vilka är de olika aktörerna som jag har gjort och koncentrerat det på 5 av dem. Nästa är då att se omfattningen av verksamheten. Hur mycket är det? Man kan ha många organisationer med en liten verksamhet, men här är det mycket verksamhet. Men sen effekterna av verksamheten, det som är det svåraste att undersöka. För vad skulle ha hänt istället om det inte hade funnits? Och vilka är effekterna jämfört med i ett annat fall? Och det kommer jag tillbaka till. Åtgärderna, det är ju då dels ekonomiskt stöd i olika former. Klumpsumma, tillägg till A-kassa, egna försäkringar och så vidare. Och sen finns det olika typer av omställningsåtgärder. De är inte lika som framhölls utan de skiljer sig mellan de olika avtalen. Men det är då kompetenshöjning i olika former, hjälp i arbetssökande, hjälp att starta eget företag för att nämna några av de här olika formerna. Och de kan ju passa olika för olika personer och för olika avtalsområden. Men det finns många aktörer egentligen vad gäller det här att motverka vad som händer när vi har omstruktureringar. Omstruktureringar kan ju vara att företag läggs ner eller att de minskar, men det kan också vara att de ändrar verksamheten. Och det vi vet från olika undersökningar är att när det börjar lukta bränt, alltså när det börjar, man kan säga, de anställda kan säga att det här kanske inte går så bra eller att de ska ändra verksamheten, så är det faktiskt många som lämnar. Det är en del av, de lämnar innan de blir uppsagda, för de starka de lämnar innan. Och det är någonting som gör att det är svårt att utvärdera effekterna för att en del personer har faktiskt försvunnit redan tidigare. Sen finns det då att arbetsgivaren gör någonting, arbetsgivaren själv. Jag tog ett exempel här på Japan. Här har man ju det institutionaliserade vid åldersavgång från fasta anställningen som är inte avgång från arbetsmarknaden. Då får man vid teenåldern. Då får man hjälp med olika sätt att starta eget företag eller att få anställning i ett annat företag som inte har samma krav på arbetstid och samma krav och inte samma lön heller för den delen. Så när man också då när man har gått ner så hyr man ut personal till andra företag. Alltså man tar ansvar för personalen, man kan ta det kvar för man kan inte tillverka lika mycket som tidigare, man tar lika stor avsättning. Men då hyr man ut sin personal till andra företag som behöver personal. Men det kan ju finnas i Sverige också liknande då insatser från arbetsgivare, även om de inte alls är lika omfattande som Japan. Men det är också en möjlighet.
Sen finns ju fackföreningarna själva kan ju göra någonting också med kompletterande arbetslöshetsförsäkringar som går via medlemsavgiften eller att man får kryssa i och betala lite extra om man vill ha detta. Och så finns det omställningsorganisationer, det som den här boken handlar om. Och de är viktiga. Ekonomiskt stöd och omställningsåtgärder. Och jag har tyckt det var spännande länge. Jag skrev, första gången jag skrev om det var en bok 1979 tillsammans med Per Gunnar Edelvalk och det handlade om AGB, avgångsbidrag. Den kom ut på Libra förlag. Så att det är väl en av de första som kom på området. Och jag tycker den lika, och det blev ännu mer spännande efterhand. Alltså då var det lite grann på en del av arbetsmarknaden. Nu är det på hela arbetsmarknaden. Och så har vi ju slutligen då arbetsförmedlingen. Förmedling, olika kompetenshöjande åtgärder och sånt. Och det är ju den stora aktören historiskt sett. Det är ju arbetsförmedlingen, den offentliga arbetsförmedlingen. Och därför är det alltid bra att se tillbaka på vad är egentligen den här arbetsförmedlingsverksamheten. När vi går tillbaka till förra århundradeskiftet så fanns det ju arbetsförmedlingar, privata arbetsförmedlingar, inte alls så få privata arbetsförmedlingar. Men då startade 1902 de första två arbetsförmedlingarna, kommunala arbetsförmedlingarna. De startade i Helsingborg och Göteborg. Så 2002 så var det ett stort jubileum som firades i Helsingborg. Och de byggdes ut ganska snabbt. Det blev statligt stöd och så vidare, så kom det i många kommuner. Och nästa steg var då nödhjälpsarbete, reservarbete, alltså offentliga arbeten. De kom under första världskriget och sen efter, under depressionen på början av 20-talet. Låga löner. Sen kom då en ny politik under 30-talet. Beredskapsarbeten växte fram. Det var arbeten, offentliga arbeten för arbetslösa med marknadsmässiga löner. Stöd till arbetslöshetskassorna, de kom 1935. Och då blev det också obligatoriskt för kommuner, eller för egentligen för de kommuner som stod utanför landstingen och landstingen att ha arbetsförmedlingar. Sen en stor förändring var då förstatligande av arbetsförmedlingarna som kom 1940 med krigsansträngningarna. Man måste mobilisera hela arbetsmarknaden. Många skulle ut och göra man säger, sin militära värnplikt under den här tiden. Och det behövdes arbetskraft till olika typer av expanderande hemmamarknadsindustrier. Så man fick nya uppgifter, man fick också omskolning, man fick rörlighetspolitik och så vidare. Sen kom ännu mera. Det som många tänker sen är att det fortsatte liksom rakt fram så här, men i slutet av 40-talet, början av 50-talet så kom faktiskt neddragningar av arbetsförmedlingen. Det fanns en utredning som heter Rubbestadsutredningen efter en bondeförbundare som var mycket aktiv på att dra ner offentlig verksamhet. Så att man minskade sin verksamhet då. Många tror att det har gått ökat hela tiden, gått framåt hela tiden och att vi har en obruten linje. Men det som också hände i slutet av 40-talet var Rehn-Meidner-politiken som började diskuteras. De första artiklarna kom i slutet av 40-talet. LO-kongressen 51 var positiv. Och i slutet av 50-talet var också regeringen positiv. Inte i början av 50-talet. Per Edvin Sköld som finansminister gillade det inte alls och Tage Erlander gillade det inte i början. Men sen kom Sträng som gillade och Tage Erlander svängde. Och man fick en mycket kraftfull AMS-chef Bertil Olsson. Så då fick man den här, då kom arbetsförmedlingens guldålder på något sätt. Man fick mycket resurser, man ökade mycket. Så småningom fick man att alla platser skulle anmälas, obligatorisk platsanmälan. Sen fick man då förändringar i början av 90-talet, privata arbetsförmedlingar och bemanningsföretag. De blev åter tillåtna. Privata arbetsförmedlingar var förbjudna från 1935. Och bemanningsföretag fanns ju inte då, men nu blev de tillåtna 91 och 93. Så början av 90-talet. Men samtidigt då så fick vi en mycket förändrad arbetsmarknad. Vi gick från 1,5% arbetslöshet upp till 9-10% arbetslöshet. Och sen har de då varierat, inte lika mycket, men ändå 6-7% som lägst ungefär. Så att det är en annan arbetsmarknad för den offentliga arbetsförmedlingen också. Och det gör då att den offentliga arbetsförmedlingen har fått koncentrera sig mer på grupper med speciella problem. Personer med funktionsnedsättning, ungdomar och också då personer som kommer utifrån, flyktingar som kommer utifrån. Och det gör då att
man säger, man kanske har missat en del av de här grupperna som man tidigare hade större täckning för, olika tjänstemannagrupper. Och de här grupperna har samtidigt blivit viktigare på den svenska arbetsmarknaden. Vi har fått en omvandling av svenska arbetsmarknaden, och då får också omställningsföretagen en större betydelse, omställningsorganisationerna en större betydelse. Det är alltså, Arbetsförmedlingen har fått göra mycket av andra saker, och man har en annan arbetsmarknad, andra grupper som är stora. Men vilka är då effekterna? Och det är mycket svårt att utvärdera effekter. Det är det överallt, så att säga, i olika områden, vad man än sysslar med. Tänk medicin till exempel. Vad gör man då? Man låter en viss grupp patienter få någonting som man kanske tror verkar. Och så får andra placebo. Någonting som absolut inte verkar. Kanske kan verka för att man tror på det, men inte, annars ska inte verka. Så man har en jämförelse här. Men vad har man jämförelsen här? Och hur ska man göra det i samhällsvetenskap? Hur ska man kunna jämföra saker och ting? Det man då ofta tar det är, man säger att okej, man gör det gradvis på ett visst område. Man introducerar någonting i vissa län, men inte i andra län. Det finns exempel, typ när man gjorde lördagsöppet på Systembolaget, så gjorde man i vissa län men inte i andra län, och så ser man då hur konsumtionen påverkades av att man hade lördagsöppet, och många andra saker påverkades av lördagsöppet. Det var ett socialt experiment man gjorde, och man har gjort flera sådana också. Så att man ska ha en jämförbar grupp som inte omfattas. Får man säga att 70-80% har lyckats, hur många hade lyckats som man inte hade haft det? Är det 0% eller är det 80% eller är det 100%? Det vet vi inte, alltså. Vi kan ha tro på det, och man kan intervjua personer, men de vet ju inte, utan de kan möjligen gissa och sånt. Det andra som är vanligt när man inte kan göra sådana här experiment är att försöka se på före och efter. Man inför ett omställningsavtal 2012, och hur gick det för dem som var på den delen av arbetsmarknaden före 2012, och hur går det då efter att man har fått det här avtalet 2012? Är det skillnader där, så att det går bättre eller sämre efter 2012? Och det är så man då ofta gör undersökningar. Man tar före och efter, för man kan inte göra de här samhälleliga experimenten. Man kan inte göra de här systembolagsexperimenten som man då, forskare skulle gärna vilja att man gjorde massor av experiment, men tyvärr, det gör man inte. Någonting som ni diskuterar lite grann och som är intressant, det är olika typer av sidoeffekter. Hur påverkas de som inte är täckta av avtal? Lars nämnde ju det precis innan. Hur påverkas det? De unga, de nyanlända, korttidsanställda, det som inte uppfyller åldersvillkor kanske i avtalen. När man nu har starka organisationer som satsar på att placera ut sina, så är det klart att då går de kanske före de här som är lite svagare på arbetsmarknaden. Och därför då, när man gör utvärderingar, ska man inte bara se hur det påverkar de som är inom avtalsområdet, utan också de som är utanför avtalsområdet. En annan sidoeffekt som man kanske också ska se på är det här att i vissa fall så får man ju inte, man är inte täckt av avtalet om man stannar inom avtalsområdet en viss tid. Och det betyder då att om man lämnar avtalsområde eller lämnar ett företag, lite olika på olika avtal, så är plötsligt man inte täckt. Det här kan ju motverka rörligheten. Man vet vad man har men inte vad man får. Det här, man lämnar, så förlorar man försäkringsskydd. Och vilken effekt har detta? Kan det här påverka rörligheten? Att man stannar inom företaget, att man stannar inom avtalsområdet. Och vad kan då vara en lösning på detta? Kan det vara att man har avtal som sträcker större områden? Kan det vara en lösning att man liksom, det är inte så många aktörer, men ändå liksom att man efterhand täcker gemensamt, att man har den här typen av avtal. Kanske också detta att man är fortfarande täckt även om man flyttar mellan olika avtal. Kan man på olika sätt få in andra grupper än de som är fast anställda eller har visstidsanställningar av viss varaktighet? De som är över, eller som är under en viss ålder, kan de också komma med. Så att det finns saker att diskutera också i de här avtalen. Men en viktig sak är det här med utvärderingar är svårt. Och det gäller att försöka hitta hur man ska kunna utvärdera effekterna av dem. Jag tror i och för sig, liksom, min gissning är att det är positiva effekter. Men man kan inte säga det förrän man har utvärderat dem.
Och det är samma då när man tror att man har gjort ett ny, man säger ny medicin som man tror väldigt verksam, så kan man inte, måste man visa att den är verksam jämfört med det som finns tidigare eller någonting annat som inte är medicin. Så att där finns många intressanta uppgifter i framtiden också för det här projektet och för forskningen på området. Och med det här ett par små randanmärkningar. Det som jag saknar lite grann är kanske att diskutera bemanningsföretagens roll. De satsar ju på det här med outplacement, och det kan ju då både de här organisationerna utnyttja, men också arbetsgivare. De kan köpa tjänster från bemanningsföretagen, och det är då en verksamhet vid sidan om rekrytering och den viktiga då att personalbemanning. Och sen har jag bara en liten sån här randanmärkning. Det fem största enligt boken, men inte handelstrygghetsavtalet KFO, det femte största. I den här stora tabellen ni har så är det faktiskt det femte största. Men ni skriver hela tiden, vi tar de fem största. Men ni tar 1, 2, 3, 4, 6. Så att det är bara en mindre sak. Och sen skulle min företrädare Gösta Rehn varit irriterad över att ni stavar hans namn fel. Tack så mycket. Tack så mycket, Eskil. Jag tror att flera av de frågor som du lyfter blir spännande för panelerna att tala om. Och då vill jag bjuda upp den första panelen på scenen, Lars Walter. Varsågod. Carl Gustav Leinar och Caroline Söder. Och Kalle Leinar är vd för TDR Trygghetsrådet sedan 2005 och tidigare personalchef bland annat på Ericsson. Och TDR ägs ju av Svenskt Näringsliv och PTK. Och ni har 32 000 företag anslutna och ungefär 850 000 anställda är liksom omfattas av ert avtal. Caroline Söder, vd för Trygghetsfonden TSL sedan drygt ett år tillbaka. Och du har ju en bred erfarenhet från de här olika organisationerna. Tidigare varit vd för Trygghetsstiftelsen och även Trygghetsrådet TRS. Och TSL ägs av Svenskt Näringsliv och LO. Och ni har betydligt fler, cirka 100 000 företag anslutna och 900 000 arbetare inom i Sverige omfattas av era avtal. Ja, jag tänkte börja med att låta dig, Lars, plocka upp någon tråd här från Eskils kommentar. Ja, det är många saker jag skulle vilja diskutera med Eskil, självklart. Men en sak som jag ändå tycker, och det, för det där är väldigt... ja, alltså, det har verkligen delar Eskils frustration och det som vi har pratat med. Alltså, vad är det som det här med utfall och vad får det för effekter? Och det har vi haft ganska mycket diskussioner. Alltså, exempelvis, skulle det här fungera lika bra utan omställningsorganisationer eller inte, för att den här gruppen har förutsättningar att komma i arbete till exempel? Vad betyder det? Men det vi också har diskuterat, och det tror jag är viktigt att komma ihåg också, är det, det är att de här organisationerna, alltså, att det fungerar, att det här uppfattas som legitimt bland för parterna, att 70-80% enligt deras sätt att räkna kommer vidare i arbete. Det är egentligen det som är viktigt, för det gör den här verksamheten legitim. Det blir lättare att hantera uppsägningar på ett bra sätt och annat. Exakt varför är nödvändigtvis inte... Det är väldigt intressant för oss som forskare att reda ut. Och det är, jag tycker att det är en väldigt relevant fråga. Men utifrån omställningsorganisationens perspektiv så kanske det faktiskt är lite mindre viktigt. Att det funkar, att det framstår som det funkar, att vi kan lita på att det funkar, gör att det blir det här smörjmedlet i samband med uppsägningen. Men det är värt att fundera över, för det är väldigt svårt att reda ut det. Det kan jag lätt hålla med om. Alltså. Ja, tror jag. Ja, tack. Och jag tänkte bara nu, eftersom alla har ju inte läst boken och det är de här fem organisationerna som omfattas, kan inte du bara presentera vilka det är utöver TRR och TSL och så att säga vilka grupper på arbetsmarknaden omfattas, så att alla är med på banan när det gäller det? De har vi redan presenterat. Ja. Då är det i, ska vi se, etableringsordning ska jag försöka göra det. Då är det i TRS. Som omfattar personer anställda inom kultur och frivillig sektorn. Och så är det Trygghetsstiftelsen som är omställningsorganisationen, omställningsavtalet som omfattar de statligt anställda. Och sen är det Omställningsfonden som jag har nämnt sist, som är den mest nyligen etablerade omställningsorganisationen som omfattar kommuner och landsting. Och dessutom också
vissa grupper av företag som ligger nära knutna till den kommunala och landstingsorienterade verksamheten. Ja. Då vill jag gärna släppa in Caroline och Kalle. Caroline, kan du börja och ge en reflektion kring boken? Ni har ju varit studieobjekt för de här forskarna nu i ett par år, och det ska också sägas att empirin har ju samlats in under flera år och också har, som det ofta är med forskning, ett par år på nacken, så det har ju hänt saker sedan dess. Men vad skulle du vilja lyfta fram från boken och också de här presentationerna? Om man börjar med vårt deltagande, så tror jag att vi alla som har deltagit i det här projektet har lärt oss oerhört mycket. Det har varit ett väldigt roligt forskningsprojekt. Och jag tycker också att efter att ha använt forskare i olika liksom, perspektiv i verksamheten, så har liksom upplägget i det här projektet varit lite specifikt. Alltså dels på det sättet att forskarna har gått in i våra olika verksamheter, pratat med oss som leder verksamheten, våra kollegor, de deltagare som finns så att säga, inom de här olika åtgärderna. Men parallellt så har faktiskt en annan process pågått som inte lyfts fram i boken, och det har egentligen varit våra möten som har reflekterat det som forskarna har successivt kommit fram till. Och alltså slutsatsen man reflekterar över så här 3-4 år efteråt, får man ju säga, för det var 4 år sedan, eller hur Lars, som vi startade. Det är lite av det här att ju bättre man lär känna sig själv, desto bättre lär man sig också sin omvärld. Och lite så har det varit, att kunna sortera ut olika delar på arbetsmarknaden, vårt system och vem som har ansvar för vad och var de här oklarheterna ligger. Så det har varit väldigt roligt att jobba med Ola och Lars och kollegorna där på Göteborg. Ett stort tack för det. Kalle? Ja, Lars och Ola har väl ett delansvar till att vi har fått ett bra lärande oss organisationer emellan. För det finns ju, även om våra avtal är unika på vissa delar, så finns det ändå mycket lärande oss emellan kring metodik, hur vi gör olika saker. Så det tycker jag verkligen att det här projektet har bidragit till på ett mycket bra sätt. Jag tänkte, i den här boken så gör man en bred kategorisering av 3 olika sätt att organisera det här stödet, och ni står ju egentligen för 2, kan man säga, som de mest olika modellerna, där TSL har en ganska liten intern organisation, och sen så har underleverantörer som faktiskt i varje specifikt fall handlas upp för att leverera det här omställningsstödet, medan TRR har en ganska stor egen organisation och med mycket egen metodutveckling och också en egen stor kader av personer som jobbar för er. Skulle ni vilja liksom reflektera lite kring de här olika modellerna att organisera omställningsstödet? Jag kan börja säga, jag har ju förmånen att jobba med det bästa omställningsavtalet på svenska. Och det ska jag inte ta åt mig äran av på något sätt. Det är faktiskt mina ägare som har gett mig de förutsättningar. Vi har ett avtal, vi tar bort avgångsersättningen, den ekonomiska ersättningen. Så av de pengar vi får för omställningen så är 30% kan vi använda till köp av tjänster. Framförallt utbildning för de tjänsterna som kommer till oss. Och vi ser att risken att förlora jobbet idag är oftast brist på kompetens. Och vi har, tycker jag, inom vårt avtal bra möjligheter att hjälpa dem vidare till en ny karriär i ett annat yrkesområde än det de har. Så att jag har förmånen att jobba med ett väldigt, väldigt bra avtal. Så tack min ägare för det. Det andra reflektionen som jag bara lägga till där, det är gränsdragningen mot arbetsmiljö vi har kommit tillbaka till. För där finns det verkligen en förbättringspotential, och det tror jag vi har alla gemensamt. Det kan vi gärna återkomma till. Men Caroline, du har ju varit vd nu för TSL ett år. Och, hur reflekterar du kring er organisationsmodell? Så min reflektion rent generellt är att det är inte själva organisationsmodellen i sig som genererar olikheter i resultatet. Och det var ju ett av de slutsatser som Lars också presenterade. Att vi har väldigt goda resultat. Att vi är väldigt tidigt inne i processen. Och det är oavsett om man genomför omställningen med egna resurser eller som TSL gör det med mycket kompetenta leverantörer. Eller som i ett mellanläge där man delar på processen som i Trygghetsrådet TRS eller Trygghetsstiftelsens fall. Då. Så organisationen i sig, oavsett vad man gör, måste handla om att man är en duktig processledare. Alltså i form av att man identifierar individens behov väldigt tidigt och följer med individen ända tills dess att man har fått ett arbete. Och där skulle jag vilja kommentera det här med effekter också som vi har pratat om. Dels
så kan det vara intressant för alla att veta att IFAU kommer att genomföra en effektstudie utav TSL och har påbörjat det arbetet. En doktorand som under 2 år nu kommer att titta på hur det går. Och då kommer man att titta på de i gränssnittet som nästan har kommit in i avtalet och de som precis har kommit in i avtalet, den slotten så att säga. Så det blir väldigt intressant. Men att enbart se på det perspektivet är ju lite snävt när man tittar på omställningsorganisationerna. För att omställningsavtalen har ju en betydelse i hela förhandlingsarbetet och det kommer säkert parterna tillbaka till. Alltså både i form av i själva förhandlingarna om uppsägningen så är ju det här ett verktyg i sig. Och omställningsavtalen är ju många gånger också i ett helhetsperspektiv ett verktyg där man måste relatera till andra delar i kollektivavtalet. Det ska inte jag fördjupa i mig, men jag tror parterna kan komma tillbaka till det. Men det handlar också om en grundvärdering inom omställningsorganisationen. Att det inte bara handlar om att få ett jobb utan att man blir sedd och finns i ett sammanhang. Alltså det finns en mänsklig värdering som är väldigt viktig. Och effekter av mjuka värden som man måste ta hänsyn till. Så att i den framtida diskussionen om effekter utav omställningsorganisationer så tror jag att det är viktigt att man tar det här bredare perspektivet. Och vad får det för konsekvenser? Alltså då handlar det inte om att man faktiskt får en ny lösning utan om någonting annat är du ute efter då? Ja, för man ska ju komma ihåg att det här att gå igenom en process på det här sättet som man gör ju att man många tappar självförtroende, tappar fokus så att man behöver någon som kan ge en motivation, energi, se att man faktiskt är värd någonting som människa fast man just då inte har ett arbete. Och det är ju väldigt viktigt att få det här stödet under perioden. Och vi kan dessutom se att när vi gör uppföljningar på våra deltagare så är nöjdheten med processen har inte en direkt korrelation med om man har fått jobb eller inte. Och det är väldigt intressant. Det vill säga att man kan ha varit sedd men inte fullt matchningsbar på arbetsmarknaden i ett tidigt skede. Men någon finns där och hjälper mig och ser mig under hela processen. Så att det är viktigt tycker jag att lägga till det perspektivet. För det finns en partsintention också att ta med det. Jag skulle lägga till något med effektutvärdering. Jag håller med dig fullständigt Caroline att det finns ju många mjuka värden som är jätteviktiga. Så det är för en svensk nästan bland det värsta man kan råka ut för nästan allvarlig sjukdom. Man förlorar sitt jobb. Att det är en väldigt turbulent tid så att även mäta de effekterna. Men också det långsiktiga effekterna som du var inne på Lars. Det är klart att man kan ju komma till första jobb eller första bästa jobb. Och om intentionen är första bästa jobb kanske man ska utvärdera lite längre efter att man har fått en lösning och se hur det har gått för den här individen 2-3 år efteråt. Det tror jag skulle vara väldigt intressant att forska kring. Mm. Ja, Lars. Lägga till där, och det här är också kopplat till effekt. Alltså vi är ju, och de forskarna som representeras i den här boken är ju kvalitativt orienterade, intresserade av organisationsfrihetska frågor. Så vad vi har ju gjort är ju att vi har varit inne i de här verksamheterna och pratat med människor i alla möjliga olika sammanhang. Både i vissa avseenden också personer som varit föremål för omställningsstöd. Och där finns det kvalitativt vissa aspekter som talar för att den här är effektiv. Alltså inte bara i relation till de mjukare värdena utan också väldigt funktionellt. Alltså den här, det som jag väldigt kortfattat beskrev som att man lyckas hitta metod för att etablera en fungerande relation. Det finns, man jobbar länge med de här människorna, man är väldigt bra på att möta de här individerna, man har mycket erfarenhet av det, för att man har kontinuitet i verksamheten. Man har relativt mycket resurser så man kan kanske anpassa de här, alla de här är ju försäkringslösningar på olika sätt, så man har förmåga att anpassa resursanvändningen på ett individuellt sätt. Och man har kontaktnät där man kan utbyta erfarenhet och annat. Och det finns, jag har oändligt många historier om som beskriver väldigt speciella situationer. Till exempel när en, kom faktiskt inte ihåg vilken organisation det var, vilket är lite talande i sig, rådgivare eller möjlig konsulent som beskriver den här personen som jag hjälpte var jätteduktig, men han var så himla nervös. Och han skulle på en intervju och han skulle inte gå dit, så jag satte honom i bilen, körde dit, hjälpte honom till dörren, satte bilen och väntade. Kommer ut och kör honom hem. Alltså, på den nivån, det finns massa varianter av den typen av kvalitativa berättelser som ändå illustrerar att det här funkar. Och det har de här organisationerna gemensamt, att de får jobba långsiktigt. De är rimligt resursstarka.
det finns en kontinuitet och de får vara i fred. De har en uppgift. Jag tänkte, du var inne på det här, att ni har det bästa avtalet, och det har ju också forskarna konstaterat att de här avtalen ser olika ut på olika avtalsområden och det är skilda villkor, och en liksom hypotes skulle kunna vara att olika yrkesgrupper eller olika avtalsområden behöver olika stöd. Hur tycker ni att det påverkar förutsättningarna för er att ge ett bra omställningsstöd, att ni har olika förutsättningar för det? Våra förutsättningar är vårt avtal, att vi har omfördelningsmöjligheten, att vi kan bygga strukturkapital av kunnande som vi kan ta med oss, att vi har en lokal närvaro på våra 32 kontor, arbetsmarknaden är lokal, så det är en mängd förutsättningar. Att avtalet är rimligt långt, inte för kort och inte för långt. Det finns en mängd parametrar i avtalet som ger oss bra förutsättningar. Det är klart att vi skulle kunna göra mer med mer resurser. Jag tycker det som stör mig mest är att vi inte lyckas få till ett bra samarbete med Arbetsförmedlingen. Berätta mer om det. Ja, det är så att vi har så olika uppdrag idag, så att vi har svårighet att möta varandra. Vi har så olika förutsättningar. Vi jobbar i målstyrda organisationer med kloka ägare som säger att ni ska till och nå det målet, men hur får ni lite grann påverka själva? Och Arbetsförmedlingen är regelstyrd. De är en myndighet, vilket inte vi är. Så det finns en mängd olikheter i våra förutsättningar som gör att vi tyvärr inte får 1+1 att bli 3. Vad skulle du vilja se för förändringar i Arbetsförmedlingen? Målstyrning på ett helt annat sätt. Att de skulle kunna inte säga att det ska vara rättvist för alla, utan fokusera på olika yrkesgruppers olika förutsättningar. En arbetsförmedling för ingenjörer, en för ekonomer. Skapa mycket en uppdelad verksamhet som styr på delar av arbetsmarknaden, för den är så olik, exempelvis. Caroline, vad säger du? Alltså när det gäller, om vi pratar om TSLs del för kollektivanställda, så kan vi se att vi har väldigt stora behov av vår samverkan med Arbetsförmedlingen. Det stöd som vi har möjlighet att erbjuda inom ramen för de villkor som finns handlar om att matcha våra deltagare till jobb. Alltså det vill säga när deltagarna kommer in och faktiskt är direkt matchningsbara på arbetsmarknaden. Och det genomförs av våra drygt 100 kompetenta matchningsleverantörer. Men alla är ju inte direkt matchningsbara, utan en del behöver rustas för arbetsmarknaden. Att det finns ett gap mellan det att man kommer in och har varit kanske anställd länge, inte hunnit eller inte då utvecklats i takt med de krav som ställs utanför. Och när ett sånt behov uppstår och vi har en dialog i det här fallet då med Arbetsförmedlingen, eller resurser, samhällsresurserna ska vi säga, för det är inte bara Arbetsförmedlingen, det kan vara Försäkringskassan och det kan vara andra också, så finns inte de medlen tillgängliga för de deltagare som vi har, och där har vi inte heller medel så att säga, och det är väldigt påtagligt. Och vi har ju en 15-20% som vi väldigt tidigt, alltså redan när vi har det första eller andra mötet med den enskilde deltagaren, kan se att här riskerar vi en långtidsarbetslöshet där vi skulle behöva att få in väldigt snabba insatser, med stor sannolikhet att de här personerna skulle komma ut väsentligt mycket snabbare än om man då väntar 12 månader och sen kommer in så att säga i de här rullarna. Och det skulle vi gärna vilja se mer utav. Och finns det någon sån dialog, eller hur ser det ut? Alltså vi har... Sen 10 år tillbaka har vi haft en dialog som leder ingenstans. Så nu är jag överdrivet. Men det är lite så. Vi är lite frustrerade över att vi har dialog och dialog och dialog och ut, och det kommer väldigt lite. Mm. Eller hur? Mm. Ja, men det, så har det varit. Vi har haft svårt att hitta, inte viljan skulle jag vilja säga. Därför att viljan för både alltså, Arbetsförmedlingens ledning under de 3 arbetsförmedlingsledningar som vi har haft dialog med under åren har ju ändå funnits där. Dilemmat är ju ofta när man kommer ner till själva den enskilde handläggningen. För det är där det ska avgöras. Det är där dit vi måste komma, och den lokala nivån har vi inte riktigt fått till. Åtminstone effekter av satsningar då på kompetensutveckling som vi har pratat om och har ett stort behov av. Och då tycker jag också att det, alltså i det här sammanhanget skulle jag också vilja liksom lyfta fram just den här rollen för Arbetsförmedlingen och oss. Därför att vi omställningsorganisationer tar ju väldigt mycket av det arbete som annars skulle kommit till Arbetsförmedlingen. Vi avlastar ju Arbetsförmedlingen genom att de som kommer in tidigt i processen där vi jobbar med den här direkta matchningen.
Och de deltagare, klienter och på olika sätt vad vi kallar dem, våra arbetssökande för, då behöver extra resurser. Och det ligger någonstans på kanske 15-20%. Och det är det vi talar om. Och det har ju till och med kommit att bli så att omställningsorganisationerna faktiskt inte är ett komplement, utan att det har blivit en retorik som blir nästan tvärtom. Att jaha, men har du omställningsavtal, då har du inte tillgång till så att säga, de offentliga medlen. Och det är vi inte förtjusta i. Jag tänkte höra, ni som omställningsorganisationer och omställningsstöd påverkas ju också förstås av de här omvärldsförändringarna. Både för att era potentiella klienter eller deltagare påverkas, och också just eftersom det som Eskil var inne på, att det finns numera en bemanningsbransch, det händer saker också i er så att säga bransch. Vad har ni för utmaningar organisationsmässigt och hur tänker ni kring dem? Hur kommer ni utveckla era verksamheter? Kalle? Ja, vi kan se olika aspekter. Dels om man tar det här och nu, så kan vi se att andelen som söker till det här stöd som har någon typ av ohälsa som hinder för nästa jobb har ökat. Det ligger någonstans på 15-20% idag. Och det är en utmaning för oss som organisation. Hur ska vi ha kompetens för det? Vilka ska vi samarbeta med för att stötta dem till nästa jobb? Och det andra är, det är väldigt tydligt idag som jag sa tidigare, att skälet till att förlora jobbet idag är oftast brist på kompetens. Möjlighet att få ett nytt jobb är att man har rätt kompetens. Och vad kan vi göra däremellan för att vara den som på bästa sätt stöttar de här som behöver göra ett rejält omtag mitt i livet? Det är två frågor som jag tycker är väldigt angelägna. Det är klart att om man tittar på organisatoriska utmaningar, så vi lever i en väldigt digital värld. Den digitala konkurrensen, det händer väldigt mycket utanför vårt område som har digitaliserats eller på väg att göra det. Kan det komma någon aktör in som typ Airbnb eller Uber inom omställningsvärlden? Det finns idag möjlighet att få ganska mycket kvalificerat stöd, krissamtal och liknande på nätet. Man har chattfunktioner. Det måste vi fundera på, hur ska vi se till att få en bra balans i vårt erbjudande mellan för framtidens uppsagda tjänsterna. Vad kommer de att kräva av oss för att vi ska uppfattas som professionella och kunna leva i morgondagens arbetsmarknad? Så att vi har många utmaningar. Caroline? Men jag kan ju lägga till det här perspektivet att vem är det som söker de uppsagda? Jo, det är ju företagen. Och designen av hur tjänsteutbudet ser ut måste ju vara en spegling också av hur företagen söker, så att vi också i vårt arbete kan matcha. Jag ser det positivt att det finns väldigt många olika aktörer som på olika sätt hittar olika matchningsmodeller på arbetsmarknaden. Jag kan inte se det här, alltså det konkurrensperspektivet på ett så sätt, utan snarare att vi har den här kontinuerliga dialogen och innovationskraften både inom omställningsorganisationerna, men också att våra olika matchningsaktörer, alltså då tar vi både om omställningsorganisationer, rekryteringsföretag, bemanningsföretag och andra, så att jag orkar hålla i en innovationskraft så att vi kan vara många som hjälper alla olika slags behov på arbetsmarknaden, men också företagen att hitta rätt kompetens. Vad ser ni för prognos inför den nära, halvnära framtiden? Vilka yrkesgrupper inom era avtalsområden är det som ni så att säga rustar för att kanske hjälpa beroende på den strukturomvandlingen och de utmaningar som arbetsmarknaden står inför? Ja, vi kan se på branscher. De branscher som vi ser har det tufft just nu. Det är media till exempel. Journalister är en grupp som verkligen går från det analoga till det digitala. Inom telekom styrker stora teknikförändringar som påverkar svensk arbetsmarknad och privatanställda tjänster. Men det som sker av effektivisering hela tiden i stora företag idag, att man måste vara rätt kompetens och rätt attityd för att vara anställningsbar, påverkar ganska många yrkesgrupper. Vi kan se att läkemedelsindustrin har gått igenom ganska stora förändringar och de yrkesgrupper som finns där inom. Så att media, telekom och läkemedel måste ha branscher, och de yrken som finns där inom är de som vi har närmast åren framför oss. Caroline? De flesta, som andelsmässigt så är det industrin som står ungefär för hälften av dem idag, i genomsnitt 21 000 uppsagda inom TSL. Och det där har ju lite olika förklaringar. En viktig förklaring är ju rena strukturomvandlingar. Alltså där vi kan se, inte minst nu nyligen, Volvo, Sony Mobile, vi har Ericsson, som handlar om rena strukturförändringar som inte är direkt konjunkturella på det sättet. Som är kanske svårare att så att säga möta upp.
Och sedan så har vi ju hela digitaliseringen och teknikutvecklingen, och den blir ju allt mer påtaglig, inte minst nu som Kalle då beskriver på tjänstemannasidan. Och den finns ju naturligtvis även i våra organisationer, med effektiviseringspotential, att färre gör mer och så vidare då. Nu tänkte jag börja öppna upp för frågor från er i publiken. Det finns två mikrofoner, så först räck upp handen. Där har vi en fråga. Och säg vem du är och varifrån du kommer. Ja, hejsan, Per Lager från Anton B. Nilsen. Jag jobbar med utbildning. Jätteintressant paneldiskussion och forskning såklart. Jo, jag hade en fråga som inte har pratat så mycket om. Det är, vi har ju ett stort matchningsproblem i Sverige också. Vad kan man se för positiva effekter just ur matchningssynpunkt här också? Med folk som går från en bransch till en bransch där det behöver arbetskraft. Jag har själv varit med om sådana saker som sker just nu med Ericsson som drar ner. Där folk utbildar sig till undersköterskor och får direkt jobb då på det lokala sjukhuset. Det skulle vara väl intressant. Vad ser man för positiva saker där? Det ena, och det andra kort, det är det här med effekter. Jag menar, i er verksamhet, som vi har också väldigt positiv erfarenhet från, vill jag bara säga. Väldigt lätt jobbat och snabba beslut från er. Men det, kan man se någon effektskillnad mellan de olika insatserna ni har inom era organisationer? Och till och med när man jobbar mycket med utbildning, mellan olika utbildningsformer? För där kanske kan vara lite lättare att titta på just sluteffekten. Vill du börja, Lars? Och sen, ja, jag tänkte på den här matchningsfrågan. För den är ju... Först tycker jag att den är väldigt intressant med generellt, och den är ju komplicerad på massa olika sätt, för att det blir ju så lätt att vi fokuserar på bara de faktiska kunskaper, men förmågan att ta ett annat jobb handlar ju också om identitet och möjligheter att beskriva och förstå sig själv i ett annat sammanhang. Jag vet att nu själv jag någonting som jag verkligen har lärt mig från Caroline från den tiden hon jobbade med statliga anställda, så när man har med folk som forskare som oss att göra, och när vi hamnar i en situation där vi blir uppsagda, så kanske inte problemet är att vi brister i kompetens nödvändigtvis, men vi brister i insikt kring vad vi skulle kunna tänkas göra med den kompetens någon annanstans än som forskare. Och vi brister kanske också i viljan, eftersom vi identifierar oss så starkt med att vara forskare, och det där gäller många yrkesgrupper. Och den aspekten av matchning, där tror jag att de här organisationerna är sällsynt duktiga och dugliga på att hantera. Sen finns det nog sannolikt, det ska ni få svara på mer, men mycket att göra, och det finns vissa strävan också att ytterligare också lyfta in insatser som handlar om kompetensutveckling kopplat till de här. Det är ju inte helt oproblematiskt, därför att där har ju traditionellt staten haft en ganska viktig roll som finansiär. Så. Ja, alltså, först tror jag att det kan vara värdefullt att sortera den här dialogen i det vi kallar för matchning och det vi kallar för rustning. Rustning för att kunna matcha. Alltså rusta ens kompetens för att faktiskt bli matchningsbar. Men om vi börjar med liksom just matchningsperspektivet, så handlar det ju om att den kunskap jag har ska kunna matchas till någonting på arbetsmarknaden. Och den kan ju vara i några olika, alltså ses ur olika perspektiv. Dels att du går till samma typ av jobb. Du går från ett jobb till samma jobb och du har samma kompetenskrav. Men du kan också, Lars tog ett bra exempel, om vi tar forskare. Man har ett jobb och ska ut i industrin, så har man med sig massa olika kompetenser. Projektledare, analytisk förmåga, problemlösningsförmåga och annat. Den transformationen utav en människas kompetenser för att kunna bli matchningsbar, det är ju ett väldigt viktigt arbete som omställningsorganisationerna gör. Att när man kommer till oss kanske man ser att man har en arbetsmarknad som är så här smal. Efter den här processen så kanske man har tredubblat den arbetsmarknaden för att man inte har sett det här. Det vill säga, man är matchningsbar, men det handlar om att transformera det här språkbruket. Det andra, det är ju om man då går från, som du säger, från industrin till att omskola sig då till exempel då till sjuksköterska. Då måste man också rustas innan man kan matcha. Och då är det en fråga som vi ser, inte minst inom TSLs del, det är ju valideringsfrågan. Det vill säga en väldigt lång erfarenhet som man har med sig, 20-30 år. Och när man väl kommer ut så har man ju massa kompetens och erfarenhet. Då ska man inte behöva läsa om en gymnasieutbildning för att man inte har den. Utan då ska man ju kunna sätta tillvara på den. Och istället då, om vi tar då sjuksköterskevalideringen på 8 veckor, ska man kunna gå in där och kanske förkorta den utbildningen, ja, med kanske 2/3. Det är ju samhällsekonomiskt viktigt att kunna göra det.
Och det är ju ett arbete då som inte vi räcker till för, om man säger så. Utan då är det här samarbetet med Arbetsförmedlingen och med det officiella skolsystemet. Och där har ni ett projekt på gång, vet jag. Precis, på TSL har vi nu ett projekt på gång med Europeiska socialfonden för validering och yrkesutbildning. Och då kan vi kort kommentera din fråga där med insatser. Att vi ser att det finns väldigt många korta insatser som är väldigt effektiva. Inte minst då på arbetarsidan där man behöver en certifiering. Och det kan vara väldigt korta insatser som inte heller kostar mycket. Men det är liksom biljetten in till nästa jobb. Och det här ska vi titta vidare på och hitta en infrastruktur och en modell för att få att fungera tillsammans då med våra leverantörer, Arbetsförmedlingen och andra aktörer. Kalle? Ja, jag skulle vilja citera vår utvecklingschef Helene Palm som har gjort ett antal studier som svarar på några av dina frågor. Dels det här med vilken typ av utbildning som vi ser är mest effektfull. Vi har gjort precis en studie om studier som ligger på vår hemsida. Yrkeshögskola är väl ett exempel på en utbildning som passar just tjänstemän väldigt bra mellan jobb när man byter yrke. Och vilken av våra insatser har bäst effekt? Ja, enligt våra egna studier så är det frekvensen i kontakten. Att våra rådgivare verkligen hänger på och har frekvent kontakt med den person som är mellan jobb. Som snabbt svarar på det. Finns det fler frågor från publiken? Hej, Helene Bergstedt heter jag och är vd för Trygghetsrådet TRS. En av dem, den sjätte stora, tror jag, organisationen. Även om jag gillar att höra till de fem största. Och jag ska bara också tacka för en jättetrevlig och intressant föredragning. Även om jag har lyssnat på Lars och Ola många gånger. Och jag har haft förmånen att få vara med alla de här åren i det här projektet också. Och det är roligt att bladvändan äntligen har kommit. Jag väl vill kommentera här och som har gjort särskilt starkt intryck på mig, det är ju den här resonemangen ni för kring att omställningsorganisationer utgör ett system eller har kommit att utgöra ett system. Det är ett perspektiv som inte jag riktigt hade innan den här boken och jag har funderat på vilka konsekvenser kan det få. Är det bra eller är det dåligt? Ni svarar ju inte i den här boken på vilka konsekvenser det skulle kunna få om det är faktiskt kommer att betraktas som ett system. Det kanske är någonting som ni kan reflektera över eller nästa panel möjligen. Jag har nog landat i att jag inte riktigt gillar det. Jag tror att det är en fara att det etableras en syn på omställningsorganisationerna som ett system. Jag tror att det är viktigt att värna det som är så att säga ursprunget i att avtalen finns, nämligen att vi är anpassade till de olika förutsättningar som råder i de olika branscherna. Att vi svarar på just och möter de behoven. Och därför tror jag också att det är viktigt, även om jag håller med om att vi har haft ett jättegivande samarbete, trygghetsråden emellan, omställningsorganisationer emellan. Men jag tror också att det är viktigt att vi inte blir för likriktade. Och att vi när vi utvecklar verksamheterna inte kopierar varandra. Utan att vi faktiskt utvecklas utifrån våra parters och deras medlemmars behov. Det är väl egentligen det som jag vill säga. Men vad är faran med att se det som ett system? Det är det jag inte riktigt vet, men jag ogillar tanken. Jag tror att det finns en risk i att vi inte kommer bli... Alltså att vi kanske kommer uppfattas mer som ännu mer som en myndighet än vad faktiskt många av våra klienter redan gör, vilket jag inte tycker är bra. Så det handlar om det här med, är det ett komplement eller tar det över den offentliga arbetsmarknadspolitiken? Lars och sen Karolina. Ja, vi säger ju inte om det är bra eller dåligt och det kommer jag inte göra nu heller, men det som jag tror, alltså det som är alldeles uppenbart är en möjlig effekt av att prata om det som ett system, det är ju att man, och jag tycker att det är väldigt lätt hänt i största allmänhet faktiskt när man pratar om det, det är att man verkligen ser de här organisationerna som ett uttryck för arbetsmarknadspolitik liksom. Och då blir de också analyserade och utvärderade med den utgångspunkten och det blir mycket mer legitimt för staten att ta synpunkter och annat på det. Alltså, och där tror jag det finns en, åtminstone utifrån partens utgångspunkt som har de här organisationerna som verktyg för att lösa deras olika problem. Får man det perspektivet och man etablerar den synen på det så kan det bli problematiskt för organisationerna. Caroline? Ja, det är nog det perspektivet jag skulle vilja understryka. Det vill säga när man betraktar
vårt samhälleliga system och omställningsorganisationer och talar så att säga om ett system. Och vi kan ju se de senaste åren att det är ju inte allt för ovanligt att vi ser att det i de politiska lösningarna och i den politiska retoriken så inkluderas omställningsorganisationerna som en del i de vägval som politiken gör. Och då ska man komma ihåg att det här är ju inte, det är inte någon förhandling, alltså det har inte varit någon förhandling eller att om ni gör si så gör vi så här. Utan där en av parterna tar för intäkt att det faktiskt finns partsystem som bekostar då insatser som de facto betalas utav företag och fackliga organisationer. Och jag tror att den debatten är nog väldigt viktig framöver faktiskt att ta och att vara vaksam över. För att i till exempel som vi har pratat om vårt samarbete med Arbetsförmedlingen så kan det ju inte vara så att deltagare som kommer in i våra organisationer så att säga på grundval av att man har en försäkring inte har rätt att få det stödet som Arbetsförmedlingen kan ge trots att man tillhör den målgrupp som är uttryckt. Det är i alla fall vår uppfattning. Mm. Har du någon avslutande fråga? Nej, men jag håller med Karin 100%. Det är klart att vi som egentligen utifrån våra ägares perspektiv så tycker jag att vi avlastar Arbetsförmedlingen som jag sa tidigare. Och det borde på något sätt komma våra parter och ägare till del. Alltså vi genomför saker som Arbetsförmedlingen annars skulle ha gjort. På något sätt tycker jag det är rimligt att staten kompenserar för det. Då får vi tacka den här panelen med en applåd. Och så vill jag bjuda in nästa panel, Ola Bergström, Cecilia Falberg, Camilla Frankelius, Peter Jeppsson och Veli-Pekka Seikele. Varsågoda och ta plats. Ni får trängas ihop här på, ska jag presentera er när ni är på plats. Då har vi längst till höger Veli-Pekka Seikele som är avtalssekreterare för IF Metall och vice ordförande TSL. Nu flyttat ni på. Och Cecilia Falberg, förbundsordförande Unionen och ordförande i PTK. Och Camilla Frankelius, förhandlingschef Sveriges Ingenjörer och sitter i TRRs styrelse. Och Peter Jeppsson, tillträdande vice vd i Svenskt Näringsliv och sitter också i både TSL och TRRs styrelser. Och så Ola Bergström. Jag tänkte börja med en fråga till den här panelen. Utifrån ert perspektiv, vilken roll spelar de här omställningsavtalen som har vuxit fram på den svenska arbetsmarknaden för er och för hur arbetsmarknaden fungerar? Varsågod. Jag kan gärna börja. Alltså de omställningsavtalen spelar ju en avgörande roll för utvecklingen av det svenska näringslivet skulle jag vilja säga sen lång tid tillbaka. Men strukturomvandling som går allt snabbare så har också betydelsen ökat och den kommer öka än mer i framtiden. Det är det som har byggt Sverige starkt. Jag håller med om den beskrivningen och naturligtvis är huvudsyftet för oss att se till att våra medlemmar kommer i jobb, att de inte fastnar i långtidsarbetslöshet. Jag delar också den uppfattningen och jag tror att omställningsavtalen som vi har då, oavsett vilken bransch den handlar om, betyder oerhört mycket för människorna i den. Vi har ju också hört diskussionen tidigare här där vi inte får hjälp då ifrån det allmänna systemet som vi har och därför har det här systemet varit nödvändigt också att få till. För man är ju både smörjmedel, man är räddare i nöden för att se till så att säga att man får ut stöttepelare men också förebyggande, för det tycker jag inte nämnde så mycket innan. Det är också ett väldigt viktigt arbete. Berätta lite genom vilken roll, vilken funktion tycker du faller i det förebyggande arbetet? Jo, den upplevelse som vi har, det är, vet man att det händer någonting på arbetsmarknaden så är ju TRR då som ju jag syftar på här ute tidigt. Man är på företagen och berättar vad man kan hjälpa till med. Men man har ju också utbildningar och träffar och möten som man också då träffar både våra ombudsmän och också parter då på arbetsmarknadens andra sida också. Peter? Ja, så för arbetsgivarna så har de här avtalen ett par stycken viktiga egenskaper på så sätt att vi är omgivna av en del bestämmelser på arbetsmarknaden som har en tendens att stänga in folk och minska rörligheten på arbetsmarknaden. Och de här organisationerna bidrar till att minska det problemet och till att öka rörligheten på arbetsmarknaden, vilket är väldigt viktigt.
Vi pratar om åtaganden parterna emellan att båda ska bidra till att bästa möjliga organisation finns kvar efter en uppsägnings- eller omstruktureringssituation i företagen. Där har vi väl en del synpunkter på hur det fungerar ibland, men det kan vi återkomma till. Det är den ena sidan av saken. Den andra sidan av saken är att det är väldigt viktigt att de här systemen sen också bidrar till att ta hand om dem som drabbas, så att säga, i omställningssituationen. Båda de här sidorna av saken tycker jag är väldigt viktiga. Jag tänkte, Ola, du har ju skrivit ett kapitel om med en internationell jämförelse. Jag tycker, kan inte du bara kort beskriva, vi har ju hört att de här avtalen är unika för Sverige, men hur går det till i andra länder? Vad har man för verktyg där som inte används lika stor utsträckning i Sverige? Man kan väl säga att den dominerande bilden av hur man hanterar ett företag eller en verksamhet som behöver dra ner på kostnaderna, till exempel genom att reducera antalet personer, det är ju den metod som man har. Det är ofta att man med statliga medel använder tidigare pensionering. Och det har varit ganska dominerande perspektiv, förutom att man säger upp personal. I den meningen att man säger upp personal så finns det ofta inte något särskilt stöd av den här karaktären. Det är en sak. Men det man har gjort tidigare, det är att använda statliga medel för att pensionera bort personer. Det är ju attraktivt i meningen att det är ganska enkelt i en verksamhet att säga att okej, men ni som har jobbat länge, ni får möjlighet att gå tidigare. Nu har man förstått att det där inte är nödvändigtvis bra för verksamheterna. Nu har man förstått att det är ganska dyrt sätt att hantera det med statliga medel. Och också att det är inte bra för ekonomin att ta bort personer och låta dem använda pensionsmedel istället för att verka och bidra till pensionssystemet. Så nu har fler börjat söka sig och bli som Sverige faktiskt. Och att man, för när man inte pensionerar bort så behöver man ju börja välja ut vilken person som ska lämna verksamheten, och man måste börja hitta mer proaktivt sätt. Så i den meningen så är det många som går i Sveriges väg. Det är också vanligt i vissa länder att man helt enkelt reducerar lönen i samband med att verksamheten går dåligt. Och det har vi förstått att det är inte så aktuellt, vill man inte gärna göra i Sverige. Och sen så är det då det som är den växande trenden i Europa är korttidsarbete som en lösning, där man då permitterar personer som delar av arbetskraften för att reducera kostnaderna tills konjunkturen kommer tillbaka. Det kan vi komma tillbaka till och diskutera för och nackdelar med olika metoder, men Sverige är relativt unikt i att ha den här typen av system som är så heltäckande och dessutom som är partsägt. Vad tror ni, det är ju ni som har skapat det här systemet. Vad tror ni att det har kommit fram till det här unika systemet, eller upplägget, om man ska tala om system, som finns här i Sverige? Vad beror det på? Det är ju en del av den svenska historien, den svenska modellen, och där man för väldigt lång tid sedan har kommit överens om att vägen framåt är inte att trycka tillbaks löner, utan vägen framåt är att hålla uppe löner och att på senare tid också se de omställningsbehov som finns, att värna om företagets fortsatta överlevnad, därmed acceptera också att förändringar sker, men att det finns en stöd för omställning och att det också finns ekonomisk trygghet mellan jobben. Och det är också någonting som vi fortsatt måste värna om, och där vi ser också stora utmaningar nu framöver med allt det som sker med digitalisering och strukturomvandlingar. Och nu har ju precis nyligen förhandlingen om ett nytt avtal för TRR avbrutits mellan Svenskt Näringsliv och PTK. Och det här var ju förhandlingar som hade startats för ett par år sedan och avbröts då, och nu togs de upp igen i våras och nu har de avbrutits igen. Det skulle vara intressant, tror jag, för alla här att höra lite både varför de togs upp och varför de avbröts av de inblandade parterna. Att de togs upp igen berodde ju på att det fanns en dialog mellan parterna som indikerade att det fanns ett underlag för att fortsätta den påbörjade diskussionen. Där ju, apropå vad Kalle var inne på här tidigare om vikten av kompetens, där ju en av inriktningarna var att ändra fokus från anställningstid till kompetens i uppsägningssituationer och i bedömningen av vem som kan vara kvar och vem som måste bli uppsagd. När det sen visade sig att det inte fanns underlag för att fullfölja de här diskussionerna, förhandlingarna,
så blev vi tvungna att avbryta dem, och det är vi väldigt besvikna över, för att vi tror att vi hade kunnat ta ett par rejäla steg mot att modernisera både omställningsavtalet och synen på omställning och omstrukturering i företagen i näringslivet. Så att, som sagt, vi är väldigt besvikna på att då delar av vår motpart prioriterar möjligheten att förhandla fram avgångsvederlag framför möjligheten till kompetensutveckling, om man ska förenkla det. Cecilia och sen Camilla. Ja, nej, jag vill gärna också. Det här har ju varit en av mina hjärtefrågor, eller har varit min hjärtefråga de senaste 4 åren, ungefär samtidigt som vad jag förstod ni började med ert forskningsprojekt. Och det är lite initierat av egentligen krisen 2008-2009 och de stora varsel som vi såg, och när vi också kunde titta på precis det som Kalle berättade om, att det är kompetens i så stor utsträckning som styr vem som får lämna och vem som får ett nytt jobb. Så att så länge har vi arbetat med det här, och det vi ville åstadkomma i de här förhandlingarna, det var i princip en fördubblade medel till TRR som har väldigt bra resultat. Vi ville förutom att forma en kompetensstiftelse som också just skulle svara upp mot ökade utbildningsbehov, så ville vi också inkludera fler grupper, bland annat de som faktiskt sägs upp på grund av ohälsa. För även om det kommer personer med ohälsa till TRR, så är det egentligen inte avtalets syfte. Men blir du uppsagd på grund av ohälsa, så skulle man vara inkluderad också visstidsanställda. Så att det var mycket som låg på förhandlingsbordet. Och nej, jag tror att vi är många som beklagar att vi inte nu kom fram till ett resultat, men förhoppningsvis så är inte arbetet förgäves, utan att nya tag, alltså på ett igen. Camilla? Ja, vi är ju den skara då som ju inte har tyckt om de här bitarna. Vi är ju 17 Sacoförbund som har sagt nej till det inom ramen för PTKs 25 förbund. Och skälet är inte alls avgångsvederlag, som Peter säger att det var det som är delen. Men jag kan säga att den process som nu Svenskt Näringsliv vill ha, den gör vi redan idag på företagen. Vi gör precis exakt den modellen. Det finns en viktig del som saknades i den. Och då vi var inne på den svenska modellen tidigare. Och det handlar faktiskt om de lika partsförhållandena på arbetsplatsen. Och det var därför vi sa nej till den delen. För att om man nu inte får den lika partsförhållandena, där man har så som facklig organisation möjlighet att tillvarata sina medlemmars intressen fullt ut i den delen när man sitter i de här förhandlingarna, då fanns det inte möjlighet för oss att säga ja till den delen. Sen tycker ju vi också, det handlar ju alltid om det här, när det är förhandlingar, den vågskålen som ju de här andra goda bitarna låg i. Vi är väldigt positiva till kompetensstiftelse, och vi är också positiva till att man har får in de här två andra grupperna, då visstidsanställda och inte minst de som är sjukskrivna, i de här bitarna. Men det väger inte riktigt jämnt med de stora förändringar som vi är där. Och i alla förhandlingar så måste ju vi som parter och de som jag ska företräda också kunna säga ja till att ja, det här väger jämnt, det här är ett byte som vi kan ta. Men det var inte så. Men är det så stor skillnad mellan era medlemmar och era medlemmar, eftersom de här vågskålarna verkar väga olika tungt för Unionen respektive Saco? Jag tror att det är så här. Nu, Camilla får ju naturligtvis svara för sig, men vi finns ju över hela privata näringslivet. Vi har i Unionen 600 000 medlemmar. Vi har ledarna, vi har andra, PTK-förbund, Journalistförbundet och så vidare. Vi har ju hela skaran av arbetsplatser. Det finns de stora företagen, och ja, så är det. Fortfarande på en del stora företag så förhandlar man fram avgångspaket. Vi vet att de blir tunnare, och vi vet att de är kontraproduktiva, därför att de riskerar att om man sätter sig och kopplar av i hängmattan ett tag. Men det gäller ju långt ifrån alla. Det gäller inte många små företag, inte många medelstora företag. Och jag tycker att det är, vi som parter har ett väldigt stort ansvar. Vill vi vara med och skapa system, för jag tycker att vi ska ha system nämligen på arbetsmarknaden som vi parter ska skapa, då måste vi se verkligheten, och vi måste ta ansvar för det och ta ansvar för helheten. Även om det innebär att några av våra storföretagsklubbar får lite mindre i plånboken när man har förhandlat klart. Men att man värnar om partsarbetet lokalt, det är givet för Unionen också. Det var ju just balanspunkten. Vi var beredda att vikta om, att släppa större frihet till arbetsgivarna, att forma uppsägningar, men inte att så att säga gå miste om hela det viktiga arbete som sker i att parter sätter sig ner lokalt, tar gemensamt ansvar för de neddragningar och de uppsägningar som måste göras. Jag ska bara också säga att vi hade ju inte kommit i mål i förhandlingen, och det tycker jag är väldigt tråkigt, därför att
de här avbröts ju när vi hade 3 förhandlingstillfällen genomförde. Vi hade 10-tal kvar. Vi skulle haft slutförhandlingar nästa vecka. Och det tycker jag är väldigt synd att handduken kastades in så lång tid innan. För det, vi var nära att skapa någonting världsunikt, kan jag säga. Camilla och sen Peter. Ja, så olika. Ja, vi representerar ju hela svenska arbetsmarknaden då. De förbund som ju jag representerar den här delen. Men nu gäller ju det här den privata sektorn. Och det är stort som smått skulle jag vilja säga då. Det är inte storföretagens delar heller. Jag kan säga att de kommer nog ha alltid lättare att klara sig. Men de mindre företagen, där vi har de medlemmarna, där sker ju också processen också på ett annat sätt skulle jag vilja också säga att den gör. På ett helt annat plan när man har de förhandlingarna som sker där. Och där tror jag det här är ännu viktigare faktiskt, att man har ett annat skydd då som finns någon som också tar hand om. Det som är viktigt tycker jag påtala, det är den här stiftelsen. Den är också, den ska ju ligga innan. Det är ju ingenting som kommer in när jag sitter i en omställning. Den var ju till för att jag i god tid ska se till att jag har tagit mig an den utbildning som jag behöver göra för att förändra mig på arbetsmarknaden. Och det var väl också säga svårt att koppla ihop de där 2 grejerna. Sen har vi ju, det är mycket synpunkter lagd just på digitaliseringen. Och det kan man väl säga, det förbund som jag representerar, så är det naturligt. Alltså vi har, det är ju någonting som sker, den utveckling, tekniska utveckling som vi har sett, den är vi alla bekänt av och kommer fortsätta vara bekänt av. Och den måste förmodligen också ske. Vi ser inte det som ett spöke eller som någon oro, utan snarare som en utveckling av vårt samhälle som vi faktiskt också måste ha. Och som sagt, den har vi haft med oss hela tiden. Men den kan ju ändå få effekter på medellång sikt. Ja, för... och den går snabbare. Men nu är det också det som är skillnaden, tror jag, just för, som vi ser för unionens medlemmar. Det är att den drabbar en annan del på arbetsmarknaden än vad den har gjort tidigare. Peter? Ja, jag vet inte hur mycket vi ska förlänga diskussionen om just det här. Men jag vet inte om den här handduksinkastningen var riktad till mig. Men... Du var inte tillträtt ännu. Så. Nej, men till oss då. Jag representerar. Ja. Jag skulle snarare vilja prata om att det kastades grus i maskineriet än att någon kastade in handduken. Jag tror att vi hade en, som du säger, unik möjlighet att ta stora steg framåt i det här. Vi var inte färdiga. Vi vet inte hur det hade sett ut om vi hade kommit i mål eller inte. Det är synd att vi inte fick möjlighet att pröva det. Och man ska väl komma ihåg att med bäring på de grupper som du nämner, visstidsanställda och de med ohälsa och sådär. Så när man pratar om rörlighet på arbetsmarknaden så är det ju faktiskt så att man kan ju vara helt rätt på ett ställe när man råkar vara fel av ett eller annat skäl på ett annat ställe. Man kan vara frisk på ett ställe när man är sjuk på ett annat. Och de inlåsningar som vi har i regelverket idag hade vi kunnat lätta på i de här sammanhangen. Och det tycker jag är synd att vi inte... Och jag säger som Cecilia, jag tror och hoppas att vi får chansen att komma tillbaka till de här diskussionerna innan det har gått allt för mycket tid. Filip Pekka, vad säger du utifrån era medlemmars perspektiv? Vilka utvecklingspotential finns det i ert omställningsavtal, eller även om det inte är uppe på bordet nu? Jo, det är faktiskt också uppe på bordet. Det är det. Vi håller på att jobba med TSL på olika sätt och bredda verksamheten. Men skulle jag också vilja säga att vi får ju också såna här diskussioner med våra motparter i industrin om där vi har uppe alla de här bollarna, även turordningsreglerna. Och det handlar ju om egentligen om att det är en för stor otrygghet på svensk arbetsmarknad nu. Vi har oerhört mycket visstidsanställda. 20% pratar man om. Det är en fördubbling mot 90-talet. Vi har en bemanningsbransch som växer och det finns mycket bra med den, men det finns också mycket som inte är önskvärt genom att man är inhyrd år efter år och permanent inhyrd. Vi ser också att den omställning som sker just nu, den är dålig. Vi har ganska bra rekord på det sättet att 70-80% kommer vidare i jobben. Vi har ändå 20-25% som inte gör det, och stora delar av dem fastnar i långtidsarbetslöshet. Och ta ett ställe som har varit för stora omställningar, det är ju Trollhättan. Det vet vi att bland IF Metallarna så är var fjärde medlem arbetslös. Och endast 20% av dem uppbär A-kassa därför att de är utstämplade. Och helt klart är ju att när vi har ett system där vi på samma postnummerområde har arbetskraftsbrist och samtidigt har arbetslöshet som ligger på 8% eller till och med i den regionen ännu mera, då finns det ett stort systemfel.
Och det måste vi jobba med. Och vilka förändringar skulle du vilja se? Jag skulle vilja se, för det första så skulle jag vilja se att man har en snabbare väg in till omställning. Idag har man en uppsägningstid där man är kanske 6 månader på arbetssidan och på tjänstemannasidan kanske 12 månader där man går på jobbet. Och det man gör när man går på jobbet under uppsägningstiden, det är att man går och önskar sig hela tiden att arbetsgivaren ska ändra sig för att jag ska få tillbaka jobbet. Så det innebär egentligen att istället för att gå de där 6 månaderna så borde det vara så att efter 1 eller 2 månader så är man i omställning. Och naturligtvis ska man under den tiden ha en ekonomisk trygghet som gör att man faktiskt kan ta den här omställningen. Och då tror jag så här att då behöver vi också ha det som tidigare Kalle pratade om här också. Det behövs utbildningssatser. Ofta för våra medlemmar så är det så att det handlar om kanske utbildning några månader upp till 1 år. Vilket gör då att man kan ta det svetsjobbet som är ledigt. Faktiskt brist på svetsare. Eller maskinoperatörsjobbet eller vilket det nu är. Så att det skulle vi vilja se. En snabbare väg, en bredare omställning och naturligtvis också det som Cecilia och Camilla var inne på. Vi behöver också få en bättre kompetensutveckling medan man är på jobbet. För egentligen är det så här att anställningstrygghet, det har att göra med om man känner sig trygg på det sättet. Om jag inte vill vara kvar på den här arbetsplatsen eller om jag blir av med jobbet, då ska det finnas ett nytt ställe att gå till. Mm. Det är det som är trygghet. Men de här utbildningsinsatserna som du talar om, för till exempel för att omskola sig till svetsare, ska de ligga inom ramen för omställningsavtalet, är din tanke? Jag tror det är bra om det är så att man får ett bättre samarbete med samhället och i det här fallet Arbetsförmedlingen. Att saker som man gör i trygghetsorganisationerna inte ska behöva göras en gång till utav Arbetsförmedlingen. Utan konstaterar man att nu är det så här att den här personen för att kunna få ett jobb, då skulle staten kunna ge tillbaka på det sätt att man faktiskt, AF skulle kunna upphandla utbildningar men också se till att det kom tillbaka en peng som man kunde använda till utbildningsinsatser. Cecilia? Ja, nej, jag tänkte bara haka på lite grann det här med, och vi fick ju en fråga om matchningsproblematiken och precis det det berör, och jag delar verkligen den problembilden. Och du inledde med att prata om kompetensförsörjning som är ett tema vad jag förstår för den här forskningen eller det här som ni arbetar med nu. Och det är ju så att hela vårt utbildningssystem i Sverige är ju inriktat på utbildning i ung ålder. Det är ju studiemedelssystem, du lever i korridor, du äter nudlar och så vidare. Och här tror jag att ja, men det är här det behövs en förändring. Därför att vi har också pratat om demografiska förändringar. Vi vet att vi kommer att leva längre. Vi behöver arbeta längre för att upprätthålla pensionssystem. Och då måste vi, tror jag, inse att man måste utbilda sig kanske både 1 och 2 gånger i ett yrkesliv. Det blir kortare bäst före-datum på alla utbildningar. Även civilingenjörer vittnar man på Ericsson och andra företag om. Så det tror jag är en attitydförändring som måste in. Och jag har varit med på så många seminarier, inte minst inom industrin, med tema kompetensbrist. Hur ska vi få unga att studera teknik och matte och allt vad det nu är? Och jag har gång på gång räckt upp handen och sagt att tror ni att det finns någon som har passerat 23 som är utbildningsbar? För det tror nämligen jag. Så att hitta system där och att komma med lösningar, det tycker jag är väldigt viktigt. Och jag tycker också att det är väldigt många som pratar om digitalisering, strukturomvandling. Många tycker det, men jag har inte sett ett enda förslag förutom det som låg på bordet i våra förhandlingar på konkreta åtgärder. Jag skulle gärna vilja höra mer om konkreta åtgärder. Peter? Alltså, kompetens är ett nyckelord i många olika avseenden på arbetsmarknaden idag och kommer att vara så och bli så ännu mycket mer framöver. Vi har ett inflöde på den svenska arbetsmarknaden idag som är oerhört stort. Det har inte riktigt med omställning att göra, men de som kommer nya till arbetsmarknaden konkurrerar ju med de som är på den och kanske föremål för omställning. Och just det här med kompetens för att kunna vara med i matchen och också möjligheten att byta karriär, det har vi inte systemen riktigt riggade för i Sverige idag. Det måste vi ändra på. Det är tvärtom så att det finns liksom stoppklossar. Vilken roll ska staten ta i det här? Ja, man ska i alla fall inte hindra. Camilla, och sen... En liten sakfråga här bara. Det är inte så att andelen visstidsanställningar ökade med några procent under 90-talet. Sen har det legat konstant. Det är inte så att det finns en brant kurva på väg uppåt. Det ligger konstant. Alltså, kompetensutveckling är ju naturligtvis ett väldigt viktigt område.
även för oss i den delen. Och det som vi har sett, den som är den största faran för kompetensutvecklingen är personen själv, som ju faktiskt inte tar sig tid att ta kompetensutveckling. Vi har ju frågat våra medlemmar att titta på de bitarna också. Och det finns oftast pengar avsatta för att man ska kompetensutveckla sig. Men jag tar mig aldrig tiden att göra det. Och det tror jag det är vår största, så att säga, fara för framtiden. Att vi faktiskt inte tar tag i den delen själv. Sen kan man ju också då tycka att det ska bli sån tillåtande klimat. Och det är väl också en sån sak som jag ständigt återkommer till. Att det finns sällan den slakttiden i företagen överhuvudtaget på våra arbetsplatser, skulle jag vilja säga. Då, där man faktiskt får den här tiden att faktiskt gå iväg. Man har alltid någon leverans, alltid något man ska göra, alltid så vidare. Och det är ganska tufft att ha det så. Då tror jag det är en fara, det måste vi faktiskt titta på. Sen tycker jag när det gäller staten, absolut, och det har vi väl också sett när vi tittar på de här grejerna. Det finns ju inte de här korta, snabba utbildningarna som vi faktiskt kanske skulle behöva ha. Det systemet finns, tycker vi, inte i en utsträckning som är önskvärd. Vi hade behövt bygga upp de bitarna också. Idag har vi ju, när det gäller staten, har de ju bidragit med andra typer av utbildningar längre. Sådana. Men för Cecilia och sen... Ja, nej, men jag var förra. Ja, det var du inte, men du får komma in eftersom du inte... Ja. Nej, och sen alltså... De här visstidsanställningarna, de har fördubblats, Peter. Det har de. Sen 90-talet har de fördubblats. Så är det bara. Va? Och vi ser också att vad det gäller då inhyrning så ökar det också. Och som sagt, det finns både gott och ont med det. Vilket ansvar staten har? Ja, alltså staten har ett stort ansvar för arbetslösheten. Det är inte liksom ett individuellt problem, utan det är ett samhällsproblem. Och då innebär det att staten har ett stort ansvar i det här, och jag tror att det man borde göra då, det är att se till att Arbetsförmedlingen får det uppdraget som de heter, förmedla arbete och inte jaga arbetslösa och fylla i blanketter och sånt. Jag vet att det också sker förändringar i det, men det har väldigt mycket inriktats på att man inte har gått in och gett stöd, utan man har först får bli långtidsarbetslös och sen, alltså först gör man folk långtidsarbetslösa och sen går man in och försöker hjälpa till, och då går det ingen bra, helt enkelt. Va? Så att jag tror att det finns, vi behöver inte ha någon gammal arbetsförmedling som vi har haft en gång i tiden, utan det går att utveckla, och det går också att se till att man kan kombinera arbetsförmedlingen och omställningsaktörerna och se till att vi får de här utbildningssatserna som är viktiga. Det är ju så som några har sagt här, att kompetensutveckling, vikten av att vi hela tiden utbildar oss, det har alla pratat om sedan början på 90-talet. Och det är precis som Cecilia säger, det är väldigt lite konkret som är på bordet. Cecilia och sen Olof, sen har vi en fråga här. Ja, vilket ansvar ska staten ta? Jag delar det du tar upp, Camilla, naturligtvis att individen har ett ansvar. Vi som parter har ett ansvar och staten har också ett ansvar. I det arbete som har skett de senaste åren så har vi också haft ett nära samarbete med den tidigare regeringen, där vi har sagt att om vi kommer fram med det här systemet för att stötta ekonomiskt när det gäller utbildning, då vill vi också se förändringar i studiemedelssystemet. Och där har vi fått accept på, eller vi fick accept på väldigt många delar, och man genomförde också, den borgerliga regeringen genomförde några förändringar, bland annat att man kan studera med A-kassa under en viss period. Den nuvarande regeringen har vi också haft mycket god relation med och också upplevt ett stort engagemang. Så där tror jag att man har en samsyn i vad vi skulle kunna åstadkomma. Andelen visstidsanställda. Oavsett, jag tror att det beror ju på hur man mäter och vrider och vänder. Men det vi ändå ser är att anställningsformerna som sådana står ju under väldigt stor utmaning nu. Inte minst med de här digitala sajterna, förmedlingstjänsterna, alla Uber. Och vi ser att Ubers affärsmodell också slår sig in på många andra områden. Det kan vara industrisidan, det kan vara marknadssidan, media och så vidare. Och där har vi en utmaning också att tänka på. Har vi som parter en stor utmaning? Ja, det har vi. I att vara relevanta och intressanta. Ja. Absolut. Ola? Förlåt. Du hade fråga, eller? Ja, jag har egentligen... Ja, vänta, vi tar Ola först så får du... Varsågod, Ola. Jag vill bara... Jag ville bara säga någonting om, för vi har ju tittat lite grann på andra länder och hur man hanterar relationer med staten i förhållande till den här typen av åtgärder eller organisationer. För först så finns ju inte kollektivavtalsstiftelser på samma sätt. I de länder där det finns, till exempel Italien, då är de ofta medfinansierade utav staten. Och
det kanske man skulle kunna ge som ett tips, att åka till Rom och titta på hur det har gått där. För då får man en annan typ av relation mellan den här kollektivavtalsstiftelsen och staten, där staten gärna vill reglera och kontrollera vad man har använt pengarna till. Och då vill jag poängtera det som jag tycker har varit en väldigt viktig poäng i våra studier av omställningsorganisationer här i Sverige, är att just den här autonomin, den friheten eller möjligheten som respektive rådgivare har att bedöma, den professionaliteten som varje rådgivare har att bedöma vilka insatser som behövs för den enskilda individen och kunna anpassa det. Inte efter vad som är rättvist i förhållande till vad alla borde få, utan att det är möjligt att verkligen göra ett anpassat stöd. Det tror jag är någonting som är väldigt viktigt, tror jag att jag vågar säga faktiskt. Att bevara och se till så att man skyddar den funktionen i de här verksamheterna. Så att man kan nog göra många olika typer av ändringar, men det ska man nog inte ta bort. Varsågod, och nu vill jag uppmuntra er också andra som har frågor eller inlägg att förbereda dem och räcka upp handen. Men varsågod först. Alltså jag tror inte att... Ursäkta, säg gärna vem du är. Jag är Anders Berg, förhandlingschef för Teknikföretagen. Jag tror inte att det finns någon väldigt stor risk för att vi skulle vilja ge oss på arbetsmarknadspolitiken om ramen för det här systemet. Utan det är... Sen tror jag inte heller i och för sig att det är så att vi... funderar nu mer i och för sig på ren Meidner, utan det är mer att vi har LAS och därför så fokuserar vi på uppsägningar från arbetsgivarsidan och kunna genomföra dem på ett vettigt sätt. Och jag tror inte heller att vi ska blanda oss ihop med arbetsförmedlingen. Däremot så tycker jag att det är rimligt att man dels renodlar och förändrar arbetsförmedlingens uppdrag, tar bort matchningen från dem. De är en icke-fungerande organisation, det finns ingen anledning att de ska bygga upp en sån organisation igen, och att de får ansvar för arbetsmarknadspolitiken. Där det egentligen då handlar om typer av omskolning och utbildning och annat. Och där tycker vi ju att vi vill inte ha pengar, bidrag från arbetsmarknads- eller från arbetsförmedlingen. Däremot så vill vi ha en fungerande dialog så att om till exempel Karolins gäng eller Kalles gäng identifierar utbildningsbehov hos de som då är uppsagda, att staten där kan vara med och finansiera det. Och att därför att Arbetsförmedlingen också har en bra kunskap om vilka utbildningar som är bra och vilka som kan tillhandahållas. Och på det sättet så var ju egentligen de här utbildningsstiftelserna under anställningen lite av en anomali. Vi var beredda att acceptera dem från arbetsgivarsidan därför att i utbyte mot vettiga regler i samband med uppsägningar. Men det finns en anomali i att företagen kollektivt ska finansiera utbildning till arbete i andra företag. Utan det är mer, menar vi, hänger hem, passar bra i arbetsmarknadspolitiken och bör vara en uppgift för staten och arbetsförmedlingen. Sen det här med kasta in handduken, om man konstaterar att motparten egentligen inte är förhandlingsfähig, då får man nog avsluta. Så var det som Cecilia, vill du... Nu är lite mer rakt på sak där, Anders. Nej, jag ville bara återkomma till statens ansvar, och det som är, tycker jag, viktigt är ju att matcha, så att säga, utbildningarnas, hur utbildningssystemet ser ut. Alltså, är det heltidsstudier, finns det distansstudiemöjligheter, halvtid och så vidare. Och en nyckelfråga som vi identifierade, det är ju vägledningen. Alltså, man kommer mitt i livet och ska, så att säga, hitta nya vägar, då behöver man få sätta sig ner med någon som både vet var någonstans finns det ett behov och vilka utbildningsmöjligheter som finns. Men några stora förändringar tror jag inte att vi identifierade i den befintliga utbildningen, utan snarare om hur och när man kan plugga. Ja. Nej, jag tror det skulle också vara bra ifall det fanns en möjlighet på de områden där det finns bristyrken. Att man inte skulle behöva bli arbetslös först innan man gick in och kunde få en utbildning. Utan i sådana lägen så borde man kunna ta ledigt från jobbet, men också då få hjälp via arbetsmarknadspolitiken till att få finansiering för att ta sådana här utbildningar. Jag tänkte på en sak som Eskil tog upp där, att de här avtalen så som de är konstruerade, att de kanske får risken att man inte byter sektor. Är det någonting som ni ser, Camilla? Alltså rörligheten är ju
oerhört viktig fråga, inte bara så att säga för den enskilda individen utan för hela samhället som vi ser det, just för att man kan ta med sig den kunskap jag har och bidra med den på ett annat ställe. Så den tycker vi, den är nödvändig och viktig på det viset. Och jag tror faktiskt inte att det minskar med de här avtalen som finns. Min uppfattning är att man, när man som individ hamnar i den här situationen, man går inte och tänker, tyvärr, ursäkta, omställningsavtal och sådana grejer dagarna ända, vilket ju tur, ska man ju inte göra, ska jag ringa på andra saker. Men när man väl inser att de här sakerna faktiskt finns så är de ju oerhört viktiga och också kan vara det stödet. Och vi har väl många sådana medlemmar som också nämndes här tidigare som faktiskt tar sitt pick och pack och går när man börjar känna att marken börjar vibrera. Och då passar på och går iväg innan det händer grejer. Jag själv får välja vad jag ska göra. Men just det här med rörligheten tycker jag inte, det minskar inte med avtalen. Och det är väl det som är, just omställning tycker jag, bitarna är så väldigt, väldigt bra. För de får de här människorna att lyfta blicken. Se saker som jag faktiskt inte såg och trodde att jag skulle kunna göra. De är väldigt värdefulla i den synvinkeln. Peter? Jag tror inte heller att det är de här olikheterna i omställningssystemen som låser in folk. Utan det som låser in folk på arbetsmarknaden idag, det är LAS. Så enkelt tror jag det. Ola? Jag tror att vi kommer se, låt oss kalla det för en partikularisering för att göra det krångligt. En form av ytterligare uppdelning mellan avtalen. Jag tror att det också är en poäng som jag tror att vi försöker ge i den här boken. Att vi har väldigt många olika avtal i Sverige. Att det finns många olika organisationer som hanterar det här. Det kanske inte är ett system som Helene säger. Eller kanske inte vill att det ska se det så. Men det gör just att det finns en dynamik i utvecklingen. För det är ganska svårt att få reda på vad är den bästa lösningen. Vi har inte det bästa svaret att så här ska man göra. Och bästa lösningen, det är olika i olika branscher, olika sektorer. Vi kanske behöver ha en särskild trygghetsorganisation för globala företag till exempel. Det kanske ska skära de här organisationerna på ett annat sätt. För det är just det, hade vi vetat vad som var det bästa, jag tror ingen av oss kan säga det, då hade vi just haft en huvudman, en organisation som kunde sköta den här uppgiften i vårt samhälle. Därför så måste vi nog leva med den osäkerheten att hela tiden anpassa systemet efter, eller avtalen efter de villkor som är giltiga inom respektive område. Vad säger ni? Kommer det bli mer finfördelade avtal och mer specialiserade omställningsorganisationer? Jag tror inte det. Jag tror ju tvärtom att rörlighet... Oj, hjälp! Det var en kaffekopp här. Att rörligheten kommer att öka mellan sektorer och mellan kanske att man växlar med under livet. Jag tror inte karriären kommer se ut som den har gjort, in på ett ställe, vara där i 25-30 år och sen luta sig tillbaka och vänta på pension. Utan jag tror snarare att man går in och ut ur olika typer av befattning, kanske egen verksamhet ett tag, tillbaka in igen, och så snarare en större likriktning. Och jag tror också att det finns många poänger med dem. Alltså, kompetensutveckling kan ju lösa så mycket annat. Det kan hjälpa till att bryta upp en väldigt könssegregerad arbetsmarknad. Det kan hjälpa till att bryta upp ohälsoproblem, psykosociala problem, om man liksom ser att här finns faktiskt möjligheten att bli undersköterska, som någon nämnde som ett exempel, eller att bli industriarbetare på Volvo som rekryterar mycket nu. Vill peka och sen Peter. Jag tror inte heller att det är så att man behöver liksom, att jag tror att vi ska ha de här breda omställnings. Däremot så är det viktigt att de lösningar som görs för varje individ, att de är individuellt anpassade, att man tittar på individen. Absolut. och utifrån det gör en omställning. Peter. Och för att inte riktigt svara på din fråga då, så tror jag att det som är viktigt här är att omställningssystemen hänger med i utvecklingen som pågår runt omkring. Alltså med globalisering och digitalisering och vilka seringar ni vill. Alltså det tror jag är det allra mest signifikant viktiga. Och som Pekka säger, absolut att individens behov och förmågor måste vara i centrum. Det låter som en bra avslutande kommentar på det här seminariet. Stort tack till författarna och till våra två paneler och till Eskil. Innan ni går så skulle jag vilja flagga för två kommande seminarier. Där som
kommer senare i år. Det ena är OECDs Skills Outlook och även en rapport om NEETs, alltså sådana som varken pluggar eller jobbar på den nordiska arbetsmarknaden. De kommer hit och presentera sina rapporter och kommenteras av Roger Mörtvik, statssekreterare vid utbildningsdepartementet, den 2 december. Och sen så kommer vi också få presentation av yrkesprogramsutredningens ordförande och med en kommentar av bland annat forskare på IFAU, Caroline Hall. Så varmt välkomna tillbaka då. Tack så mycket för att ni kom idag.